Ja, vi är inne i den andra fasen av det största folkbildningsprojektet under den här planetens historia, så vitt vi har möjlighet att känna till i alla fall just nu. Det är en speciell tillvaro vi upplever här och nu. Det tror jag faktiskt att de flesta håller med om. Donald Trump, han är ute ur bilden. I alla fall till vad som syns på ytan. Joe Biden, han är president. I alla fall till vad som syns på ytan. Och man ska vara försiktig med vad man önskar sig om man inte känner till innebörden av innehållet i det eller vad man önskar sig. Det är måndag, det är den 25 januari 2021, och mina vänner, det är dags för onsdagsmyset. Är det inte, men det är måndag. Vi var tvungna igen, helt enkelt. Och ja, som det ser ut nu så blir det väl så att det tätnar väl mellan gångerna, helt enkelt, den här tiden som ligger framför oss nu. Men än så länge här där vi ut på 3 gånger i veckan. Ni hinner tänka lite emellan. Och det är själva poängen. Alltså den pedagogiska poängen, att ni ska söka själva efter information som ni kan korstabulera för att se det större mönstret och den bäring som utvecklingen har framgent. Det är saker vi har gått igenom under lång tid, och ni är nu världens bästa internetpublik ur det här perspektivet. Och det beror på att ni sitter nära det som är slutmålet för hela omvärldens göranden och låtanden i en eller annan omfattning. Vilket ni nu upptäcker hur lätt som helst. Fantastiskt. Det är underbart att se hur det här tar sig. Det kommer lite upp och ner sådär känslomässigt naturligtvis. Helgen var väl kanske, framförallt fredagen då, ingen höjdare för många av er, och all förståelse för det. Men som sagt, den här tiden som är mellan klippen är nödvändig för att det här inte ska bli för känslostyrt överhuvudtaget. Det går inte att hantera tillräckligt mycket information på en och samma gång. Men nu har vi ju så att säga fått lite mera kvitto på vad det var vi sa förra gången i det här. Vi avslutade ju med vårt stilla leende, och när vi tänkte på att Peking uttrycker det som så att den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och så la vi till, och det är absolut inte koordinerat. Så att det är därför som USA har tryckt på för att förbjuda Huawei. Så. Som sagt, tack för allt ni gör, och tack för att ni fortsätter att göra allt ni gör. Ni är viktigast på planeten i det här avseendet just nu. Det duger inte bara att ha några få, vi måste bli många, tillräckligt många, för när det här väl slår in, då ska vi stå färdiga med slutdelen som ska läggas på plats i det här pusslet, och som började med den föreläsning vi höll om, eller angående det, så att säga, den djupa staten, den moderna djupa statens framväxt genom underrättelsetjänstkollektivet, för att det moderna kriget handlar som bekant om informationshantering till uteslutande delar, vilket jag tror att ni om några förstår bättre än andra. Som sagt, tack för det ni gör, att ni följer kanalen, att ni ber era vänner följa kanalen och prenumerera på den. Era bidrag och gåvor på Swish och Patreon är jättebra, och vi tar tacksamt emot dem. Och som sagt, fördjupningarna, där gör ni ett
bra mycket bättre arbete än tidigare, kan jag säga. Och det är jättebra. Det är jättelätt att hitta saker där. Och som sagt, det finns på Telegram också. Det här. Och så att säga, följ gärna Telegram-kanalen i det här. Då får ni snabba uppdateringar hela tiden. Ja, vad ska vi säga först? Det är väl liksom... Det går ju i ganska snäva cirklar nu efter, ja, runt vår egen axel i det här landet. Och många av de här gamla koryféerna eller paladinerna, de börjar ju så att säga tycka att det här är lite halvtråkigt, eftersom de är medvetna om att det finns ett stackel påtaget ordentligt då. Och naturligtvis, det kom ju som ett brev på posten det här med när Svenska Dagbladet var tvungna att publicera historien om Wallenberg. Det var väl ungefär så illa det kunde bli då. Nu är det ännu mer illa för den djupa staten, helt enkelt. Och ja, Kina naturligtvis kommer vidta motåtgärder för att möta det här hemska angreppet från svensk sida på deras ekonomiska intressen. Och hur det här sitter ihop med då de här kinesiska oligarkerna, och hur de kinesiska oligarkernas förhållande ser ut till staten Kina i det här. Det finns alltså en djup stat i Kina som är ordentligt etablerad. Det finns en i Japan också, såklart. Och det är svarta draken och vita draken i, ja, som det hette sedan gammalt då. Och ja, det där försöker man naturligtvis romantisera bort då. Men man kan ju se dem som gamla mothandelsparter, alltså till de ostindiska kompanierna, helt enkelt. Det är vad det i grund och botten handlar om då, ekonomi alltså. Som också är en del av det moderna kriget. Och sen kan man väl säga så här, om vi då bortser från de här tappra försöken med att införa globala diktaturer med första och andra världskriget, där det första i stort sett, eller till största del, bestod då av kontrollen över strategiska naturresursflöden, betalningsinfrastruktur och sen skapandet av pengar då, så att säga. Det kom ju anslutning till det, och det måste ske först då på något sätt. Och sen etablerade man då Mellanöstern som konfliktzon för att kunna jobba vidare utifrån den belägenheten. Och det är så här att den som kontrollerar den eurasiska landsträckningen kontrollerar jorden, helt enkelt. Det här finns beskrivet i ett lite trevligt spel som heter Risk då. Och där har vi då den här omslagsbilden på dagens klipp, där ni ser lille Ratatosk sitter där uppe, och ni ser draken och örnen och så vidare. Och ni ser till och med ett litet Investor i, om ni tittar lite noga sådär. Ja, det är ju en rasande hastighet på utvecklingen. Det går ju liksom inte att komma undan. Och det här historien med covidioti då, det är ju en, så att säga, täckmantel för att det här systemet är skuldmättat och havererar och så vidare. Man måste, så att säga, dra bort fokus från att de krafter som har förefallit verkar ledande då. Ja, den kulissen måste man ha kvar då. Och då måste man ha en mer öppen diktatur, helt enkelt. Det här kommer inte gå så bra. Och det ska vi säga först som sist, att vi stöder inga som helst våldsamma insatser i något sammanhang i det här. Så länge det finns en ordnad väg i det här, så ska den vägen alltid följas. Så enkelt är det. Det är ingen bra grej att göra folk känslostyrda och sen förvänta sig att de ska fatta rationella beslut. Det är jätteviktigt. Vi kan se att de amerikanska och engelska, eller ska vi säga de anglosaxiska analytikerna, har blivit något färre under senaste dygnen. Det beror på att bäringen i deras prognoser har tappat i förhållande till verkligheten. Det är ju så. De har stått på fel plats i sin betraktelse när det gäller det här. Och
vi kan väl bara säga att det börjar bli oerhört svårt att inte se vad som utgör den gemensamma nämnaren. Och här i landet så har vi då stackel påtaget till en inte ringa omfattning vad det gäller informationshanteringen från den djupa statens sida. Och där får man faktiskt tänka sig så här att, som vi har sagt i 2 eller 3 gånger nu i alla fall, att, och vi får ju ta det här i delar, som många av de som känner mig lite mer i verkligheten är ganska bekanta. Det jävla tjat har du sagt 10 miljoner gånger nu i 100 år liksom. Jo, men det är så alltså. Det är ingen idé att slänga ut en massa grejer som inte har någon möjlighet att få fäste, alltså ha en relation till någonting annat som individen i fråga kan relatera till. Kommer lösningar och tjänar för de som inte ens vet vad, alltså förstår vad som utgör problemet, så är det väl ingen idé att komma med lösningar. Det hänger ju bara, det är bara någonting som de ser framför sig. De förstår liksom inte vad det ska, vad ska man med det där till. Det funkar ju det här. Det är ju så. Hur som helst, det här med AI är någonting som man faktiskt ska ta fasta på, och då inte minst den kinesiska delen, när man då tidigare redovisar att man faktiskt har en ny maskin som är rätt så mycket snabbare än vad någonting har varit tidigare i det här. Det innebär ju naturligtvis att man har kapacitet att göra en hel massa saker i samband med den då. Och man kan till exempel interferera i andra länders signalvägar då, genom växlarna och det här. Och det kan man väl säga så här, att det finns ju ganska så stora skäl till att vara noga nu med varje gång man ser till exempel att vaccinet mot covid-19 börjar rulla ut i Skåne. Eller att statsministern uttrycker som att de var så orakade så de dog, höll jag på att säga, men ja, ni förstår ungefär. Då orsakade vaccinet att de låg där då. Så det här är liksom någonting som går igen här nu, och det kommer komma, det blir töntigt, va? Det är det som är meningen också. Det ska bli töntigt, för det här är töntigt. Det är som vi har sagt hela tiden. Det är ett gäng jävla töntar, varken mer eller mindre. Och det här var inte lirarna som stod först i kön på skoldansen. Punkt jävla slut. Det är bara så. Ja, och det här är naturligtvis satt sina själsliga sviter. Det ska ju de i någon mån ge igen för i det här. Det är ju så. Det är lite grann så där, det är den rike mannens lott att upptäcka pengars ringa värde. Lite mer förenklat uttryckt i och för sig då. Men ändå, det är så det är. Och man har ju då till och med, man gör till och med nyhet av det i SVT och skriver så här, det är något fel på den här maskinen och därför blev då covid-19 till korven-19. SVTs lokala nyheter har märklig textning. Så kan det vara. Alldeles säkert. Men saken är ju också den att när det gäller det här så sa Donald Trump faktiskt en ganska kul grej från början, sa han. Och för oss som, nu tror jag inte de står bakom mig, de står nog där borta alltså. Ja, men i alla fall det står en massa sådana strategi och taktikböcker, militära böcker och såna grejer då. Om ABC-stridsmedel och såna grejer. Men i alla fall så kan man ju säga så här att i arméreglementet 1 kan man säga så, eller om du har 2, det minns jag inte. Ska man säga så här, det står, blir du inte upptäckt så blir du inte heller beskjuten. Nej, men okej, liksom. Så kan man ju tänka sig att det är faktiskt. Det är inte så svårt faktiskt. Nej. Och sen säger han säger så här, vi ska återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Naja. Det ser man. Så det här med att tala om allting i medierna, det är en sak. När man ska göra någonting operativt praktiskt, då är det en annan sak. Faktiskt. Och det man gör operativt praktiskt måste ha opinionsbildningsmässigt stöd för att det ska få gehör. Det där är inte sådär, det är ju en lätt tankekedja eller så att säga logisk konstruktion, men det är inte alla riktigt som brukar tänka så alltså. Och det här är ju mycket av det
som måste till nu, alltså att folk måste börja tänka i lite annorlunda banor, eller man får helt enkelt säga till folk då att sluta leva i det här med rubba inte mina cirklar. Jo, vi ska rubba cirklarna, för det är det enda sättet som vi kan utvecklas på som människor. Vi måste flytta på cirklarna helt enkelt. För gör vi inte det, gör vi inte någonting annorlunda, så gör vi det lika, och då går vi runt, runt bara, för alltid. Punkt slut. Och håller oss i våra föreställningar som en lyxstolpe i mitten då, med ena handen. Det är en rätt så diger lunta, höll jag på att säga, men mängd med information som sprids naturligtvis, och det är klart att det pumpas ju ut så mycket det nu går från den djupa statens sida, så att säga, för att vilseleda. Det kommer hur mycket som helst, eller rättare sagt, det kommer så mycket som de kan förmå producera här i kärnan, förmås det inte särskilt mycket längre. Och vi har under de senaste dygnen ett otal exempel på hur det här blir rakt igenom helt patetiskt. Och har man gått då på, om det är Marcus eller Jakob Wallenbergs ledarskapsutbildning, ja, då får man väl tänka sig att då sitter man ju lite där man sitter, om man dessutom råkar uppträda i tv-rutor hela tiden, så jaha. Och varför då väljer vi hela tiden att hacka på det? Ja, det kan vi ju säga så här, de sakerna är ju i alla fall en, ja, vad vi anser vara en grund så god som någon, och börja i den ändan. Om man sen ser till sakinnehållet av det, eller i den information som vederbörande förmedlar, så kan man ju säga så här att den här jävla kajaltelevinkeln, alltså, ja, man ska nog inte tro att han är dum på det viset, det är han inte alltså, men man kan ju tänka sig att det är ju nästan snudd på, ja, oskicklighet i tjänst när man så att säga tar till, alltså när yttre attributen blir så i ögonfallande, alltså det finns ingen som en spontan bara anblick av den här figuren i hans uppenbarelse, då konstaterar ju då maken till konstgjord människa, det har jag väl ändå aldrig sagt. Och då ska jag säga, vad är då möjligen syftet med den här konstgjorda ytan? Är det då att försöka förespegla då att det är en väldigt stor trovärdighetsmässig moralisk ståndpunkt i den här människan? Det kan man ju knappast förvänta sig. Det speglar ju lite varandra där. Så, men det skulle man ju kunna tänka sig då, i och för sig. Men det verkar ju inte riktigt så. Och det här blir ju faktiskt bara mer och mer löjligt. Och det här sitter ju som alla förstår nu ihop med han Delawarean, gubben där, herr Underlivsporslin. Som, ja, han kommer ju naturligtvis därifrån, han kommer det här skatteparadiset Delaware i USA. Och han har ju levt ett liv i maktens korridorer, eller vad vi ska kalla det för. Inte den verkliga maktens korridorer, utan den så att säga marionettmässiga makten i alla fall. Och han har då fått ett presidentskap då, säger vi, så länge. Eller ja, det är ju ganska så uppenbart, det förstår alla som vi sa förra gången nu, att det måste finnas ett åliggande för militären, och det måste vara ett så att säga neutralt åliggande. Det finns två parter vars existens militären är tillsatt att skydda, och det är den amerikanska konstitutionen och den amerikanska befolkningen. Och den här historien, den är inte partisan. Det är en enda, bara. Den har inte politiska preferenser i den meningen. Och därför har den också en egen jurisdiktion för att kunna hantera det här. Och det är ju någonting som de här författarna av konstitutionen begriper. Eller har begrepp då alltså. Även om de i sig inte kunde förstå framväxten av internet och de här kommunikationsplattformarna. Men det är alltså så här, den lagstiftarens mening, den grundläggande meningen, den är ändå vad den är. Och det går ju inte att komma runt på det sättet. Så det handlar ju nu om att när man så att säga har bevisat att den amerikanska konstitutionen i den meningen inte är anpassad till det här klimatet, då kan man säga så här, den lagstiftande delen, den verkställande delen och den lagstiftande, verkställande och dömande delen då inte förmår hantera det här på ett sätt som gör
att konstitutionen inte riskeras. Och då måste man så att säga stanna upp det här, göra en paus. Och titta efter då. Ja, men då måste vi, vi måste ju backa det här alltså. Och det kan man väl säga så här att det, att man samtidigt nu i det här så att säga höjer de militära tongångarna. Det innebär ju då att vi kan ur det perspektivet se att vi närmar oss någon form av upplösning på det här. Och det kan vi ju göra ur fler perspektiv också så till vidare. Det, för om vi nu gör, eller tar hypotesen då att Joseph Biden faktiskt är insvuren som president, så skulle ju det ovillkorligen få till konsekvensen att det skulle ju liksom bli ett helt annat försvarsdepartement och ett helt annat utrikesdepartement, och det kommer inte att bli fallet i någon sån omfattning, och det blir liksom inte mycket bättre av att den sammansättning av administrationen som han har redovisat eller försöker sätta till nu, det är ju liksom, det är ju människor som står i kö för rättsliga påföljder i vad som, eller för vad som har varit tidigare i det här. Och det är ju inte så mycket att göra åt det nu, det är ju gjort. Så. Och han har och hanterar nu till exempel att det är massa militära konvojer som kommer in i Syrien från Irak, det vill säga det blir färre soldater i Irak, medan då medierna nappar på och säger att det blir fler i Syrien. Till saken hör också att det har sålts olja då, eller kolväten då i alla fall, till Israel från de amerikanska reguljära förbandens sida i det här. Och där har ju då är underlivsporslin ett dilemma. Det kommer ju inte, alltså det tycker ju israelerna är bra givetvis. Och de tycker inte det är så bra om man tar bort det där. Så är det. Samtidigt i Israel så har man ett litet problem just nu. Det är att de ortodoxa tycker att skolorna ska vara öppna. Och att alla som inte tycker att skolorna ska vara öppna, de är i princip antisemiter. Och det, så att säga, den grunden för det, det tar de i att, ja, men det här är ju faktiskt en religion och inte något annat. Det finns inget annat som, det är en trosmässighet, varken mer eller mindre. Så då kan man säga att WHO och alla som tycker att det här med vacciner och nedstängningar är bra, blir då ur de religiösas perspektiv det som verkar emot deras religiösa tro. Och då blir de per definition funktionsmässigt antisemiter. Vi har sagt att det här är ett slaskbegrepp och att det här skulle komma att dras hit till sin spets, och så är det. Och vi har också sagt, vet jag, minst en halv gång i alla fall, att människor måste faktiskt ha rätt att tro på vilka amsager, tomtar och troll som de själv finner bäst att tro på. Det här är inte så svårt. Men i alla fall, det är så att säga integrerat. Det är, som sagt, det gäller att spela det här på ett sätt så att de parallella perspektiven, sekvenserna, kan skapa ytterligare nytta ur andra perspektiv. Då, alltså synergieffekter kallas det för då. När två perspektiv samverkar för det tredje. Eller utvecklingen i tredje, eller möjliga utvecklingen i tredje. Och det är det som det här handlar om från den planerande sidan. Det här har man hållit på med länge såklart. Donald Trump gick inte in i det här utan förståelse för att han måste ha kontroll på informationsflöden. Det innebär då alltså att han måste ha kontroll på Facebook, YouTube och så vidare. Och hur får man kontroll på dem? Sen när man typ har kontroll på dem, då kan man spela dem här i en takt som anpassar utvecklingen till opinionsbildningsklimatet. Så att det ena inte försvinner iväg bara. Och de måste ha kontakt, de måste kunna knytas upp hela tiden mot varandra. Och då kan man väl tro att vad som vi kommer fram till här några dygn, för det här är bara
Alltså förra myset var då en fredag, nu är det en måndag, det är två dagar emellan alltså. Det är inte skitlånga tider nu vi pratar om. Och ja, här i landet så är det ju stackel på, det blir ut och in nu så att säga. Men ja, det är därför att det här är kärnan då och sen händer det ju så här då. Som ni ska strax märka i den mån ni inte följer Facebook-sidor och sånt här. För då är det ganska lätt att läsa innantill vad det faktiskt står och se hur de här faktiskt är upplagda i en sån kronologisk ordning att de återkopplar till varann hela tiden. Det har jag hållit på med i rätt många år och man kan väl säga så här, jag har väl mätt någonstans då var vi befinner oss i det här. Det har jag mätt utifrån vilken respons blir det på det här. Och det kan jag ju säga så här, det här är ju inte som 2010 eller sådär, just nu alltså. Det är därför jag säger att det är en enorm skillnad. Enorm, enorm, enorm skillnad. Och det är väldigt många människor som hör av sig och uppskattar det här. Och det är vi naturligtvis väldigt glada och tacksamma för. Och det är ni som är lösningen på det här. Faktiskt, så. Det är befolkningens medvetenhet som kommer fälla avgörandet. Och det behöver alltså inte röra sig om att alla ska förstå det här. Det behöver inte ens röra sig om att 50% ska förstå det här. Det behöver röra sig om kanske 20%. Varav 17% förstår det här lite halvdant och tar sig fram längs den vägen. Som de sista 3% traskar på. Det behövs inte. Det blir som ett fiskstim. Och sen kan man också tänka sig så här, i förlängningen på det här, ju mer så att säga verklighetsanpassad den breda massan blir, desto mindre spetsig blir den här pyramiden. Och sen är det väl inte så där alldeles troligt att vi kommer till en ett ledlinje marsch framåt, det kommer ju aldrig, eftersom det trots allt är på det viset att människor föds i någon mån rätt obildade. Så det kommer alltid vara någon form av triangelformation som det här bygger på, eller som ett fisksim, eller som det ser ut i naturen i största allmänhet helt enkelt. Och så måste det vara. Man har inte sjuka barn och kvinnor i fronten på det viset. Och med det inte då, ska inte det tolkas som någon slags anti-mito-uttalande alltså. Men man har så att säga de funktioner, eller man har funktionerna på de positioner där de har störst verkningsgrad, kort sagt. Och det är ingenting genusbetingat, det är någonting individbetingat, varken mer eller mindre. Och det här faktiskt kommer till uttryck på olika sätt i svenska medier, att man börjar ju så att säga gå dithän, och det gör man inte frivilligt. Det är precis lika frivilligt som det är för familjen Wallenberg att löpa opinionsbildningsmässigt gatlopp på det sätt som man nu tvingas göra. Och det är inte alls som det har varit under de senaste 200 åren, för att citera Kinas syn på saken över tid. Hur som helst, en av de här värsta Stockholmsbyråkraterna som befolkningen känner till, han har lyckats med att förstöra varenda myndighet han har kommit i närheten av, och fortfarande har inte så många människor, ja, men i och för sig säkert fler än hälften i alla fall, har ju faktiskt börjat förstå att det här kan ju inte bara hända så här hela tiden. Alltså. Och sen blir han då, ja, det här är ju fullkomligt fantastiskt helt enkelt hur det här har gått till. Och nu fick då Dan Eliasson nytt toppjobb för säkerhets skull. Perfekt. Vem annars skulle ha ett toppjobb om inte Danne? Han har ju varit en kung på att göra det han är åtsagd. Så i någon mån så får man ändå ge han det, att han har ju faktiskt gjort de uppgifter han är förelagd att göra. Det finns ingenting att snacka om i den delen. Och nu ska han se över lagstiftning för framtida kriser. Ja, om den ironin går fan inte av för hacker, om man säger som så. Ja, och det möter naturligtvis en hel del reaktioner när folk får se det där. De tycker att, och de reaktionerna är naturligtvis de som de ska vara. Det är därför man publicerar som man gör. Och om nu är regering och medier och
det här som har varit styrt av den djupa staten tidigare på det sättet som det har varit. Om de nu ville ha lugn i båten och allt sånt där, då kanske inte Dan Eliasson, som ska se, att han ska se över lagstiftning för framtida kriser, är direkt så vad som folk önskar sig. Ja, men det har ändå varit en och annan skandal i anslutning. Ja, men det har varit migrationsvågor, det har varit borttappade dataregister, alltså det har ju varit fan och hans mormor i spåren på den här. Och det har ju inte någon missat. Och att han nu då får den här framtida grejen då, alltså att framtida krisers lagstiftning liksom kring, jaha, vad kan möjligen gå fel då, va? Vad kan möjligen gå fel med en sån hedersman på plats? Och vad ska man säga? De här svenska ämbetsmän. Man kan säga att de som står som svenska ämbetsmän på Wikipedia, de är några stycken. Då ska man tänka sig för. Men det är så att säga, det är dråplig ironi i det här. Och det måste människor börja lära sig. Det går inte att tro att allt som uttrycks som, höll på att säga Sven Melander, men i alla fall Erik Wellander ville ha det då, alltså den enda professorn i riktig svenska, alltså rakt, kort och enkelt. Inga andemeningar, inga möjliga tolkningar, utan det ska bara vara så där. Och när folk har vant sig vid det, då har man också tappat förmågan att analysera om det möjligen kan vara på så vis att det finns falska intressen bakom någonting. Då har man blivit naiv. Man har blivit korkad, man har blivit dum då. Man har tappat sitt språk. Så är det då. Och det förstod de för länge, länge sedan. Vem som översatte Iliaden och Odysséen, det vet ni, till svenska. Det är ingen slump. Den kunde bara tolkas på det sättet sen, för det var inte så många som kunde grekiska då. Helt säkert, faktiskt. Och ja, det kom ju en del såna här grejer från USA, som att vicepresidenten då, Kamala Harris, får inte flytta in i tjänstebostaden. Man kan väl säga så här att trolösheten, eller vad vi ska kalla det för, det är rätt många människor, det märker ju det som i fredags då, till exempel, det märks ju alltså den här, ja, molokenheten, alltså nedstämdheten, uppgivenheten, och det, ja, allt blir som vanligt och det blir hit och dit. Ja, det kan ju vara så, det är ju den känsla som människor har, så det går liksom inte att kriga med dem på det sättet. De har och måste också få äga de känslor de har. Det är bara så. De måste få äga sina tankar och känslor. Individerna. Det är bara det. Men samtidigt så kan man ju då, man får lägga till lite grann och sen får man hålla sig liksom, ja, på behörigt avstånd. Inte gå in i polemik med det där, så att säga. Utan är det så att vederbörande tänker, man ska ge lite grann, alltså måste man göra det. Man kan liksom inte försöka skyffla över en syndaflod. Det kommer bara bli motstånd då, så här. Så det går inte. Men det här problemet har man ju alltså även i USA då. Och som sagt, det ska ni komma ihåg, det här är världshistoriens största folkbildningsprojekt, och då måste man så att säga flytta på opinionen, och då måste saker och ting ske i en viss kronologisk ordning för, eller ur flera olika parallella perspektiv, för att ge synergieffekter och så vidare, så bygger man vidare så. Och det här är alltså en lång plan som har krävt mycket tid, mycket planering och enorma insatser, helt säkert. Och har inkluderat en hel massa människor. Man kan ju tycka att Kamala Harris borde kanske ha känt till då att hon inte fick flytta in, men det kom som en överraskning. Men det kan man ju tänka sig så här då, att för då Donald Trump, eller Trump-administrationens sida, eller för detta administrationen, presidentadministrationens sida, alltså, eller vidkommande, så är det ju också så att den här molokenheten, den finns alltså i Amerika också. Då måste man så att säga mata lite till med troen då, men där får man ju vara försiktig alltså. Det är så, man kan inte ge för mycket i det här, för det blir fel, och framförallt kan man inte ge för mycket
med hänsyn taget till att man fortfarande har så att säga en motståndarsida som ändå lever, även om den kanske är rätt så kraftigt vinklippt i det här. Det är ganska bra att komma ihåg de delarna. Och ja, det är återigen, vi skickar in våra små puckar då i den svenska medvetenheten för att göra den mer medvetet medveten. Så sa ju Robert O'Brien då att det här med Wuhan, det var ju någonting som man hade tänkt att göra Netflix-serie av, som man gjorde med Tjernobyl. Mm. Vilka som tjänar på Tjernobyl, det tror jag nästan alla kommer ihåg nu. Alltså det är någonting som heter ABB Westinghouse. Mm. Och de här som var med i det här projektet då, med den här Tjernobyl-filmserien, som var då inte till någon liten del svenskar. Och vad det lider i det här nu, så ska vi se att nu kommer mycket av det här att börja hamna och dra sig mot Skandinavien. Och det är inte så att det är någon annan finansfamilj i Skandinavien som har till närmelsevis så stort politiskt inflytande som investorfamiljen Wallenberg. Det är inte ens nära. Och som sagt så är det ju panik då i de här, ja, vad ska vi kalla dem för? Ja, vi ska inte kalla dem för upplysta, för de är ju inte upplysta på det viset. Men som säger, inom alternativrörelsen, alternativmedierna, så är det ju en hel del. Nu kommer det fram liksom på så vad man egentligen så att säga är spantad för. Vad är syftet bakom verksamheten som bedrivs? Va? Nu börjar det pekas finger på alla möjliga grejer som man egentligen borde ha klart för sig. Att kommunismen här, den är ju... Det är uppenbart att MacArthur till exempel, han var rädd för kommunister. Det är uppenbart att MacArthur kände till Oliver Karlsson med arbetsnamnet Tucker då inom ryska kommunismen. Och Tucker Karlsson är för övrigt namnet på en, ja, så att säga, tv-värd på Fox. Och ja, ironiskt nog alltså. Mm. Men i alla fall så är det klart att MacArthurismen var ju vad det var, men man förstod att den här kommunismen var etablerad någonstans ifrån, och vi känner till Thulehuset, vi känner till familjen Myrdals göranden och låtarna, vi känner till den här Rajiv Palme då och Indien och så vidare, och det här är ju naturligtvis rätt så, och då ska man ha klart för sig att familjen Palme och familjen Wallenberg var alltså inte ens motståndare överhuvudtaget på den tiden alltså. Det här sitter intimt förknippat. Och med all sannolikhet så visste Olof Palme om det. Om någon undrar vad det absolut största motivet bakom hans frånfälle egentligen skulle kunna vara. Eftersom de hade satt honom på en liten skattefälla. Då angående Mårten Palmes stipendium då. Det fanns alltså en rad olika delar i det här. Och just i det momentet så kan man säga att det var många olika perspektiv som gjorde gällande att det här var nog det som var det enda möjliga. Och det kommer vi helt säkert att få se konsekvenserna av. Alldeles, alldeles. Ja. Det kommer bli klart för många. Och många tror som vanligt då på att de här bolsjevikerna eller kommunisterna eller vad de nu är för någonting är någonting annat än vad de är, verktyg för den djupa staten inom sin del av den här kulissen. Det är bara så det alltid har varit, och att man då i det systemet skulle släppa underrättelsetjänsterna vind för våg, nej, det var inte så. Det kan man säga så här, att det var nog rätt så illa under perioden mellan den ryska revolutionen 1917 fram tills dess att kontraspionaget inom de sovjetiska underrättelsetjänsterna bildades. Då gick det nog i en riktning så det räcker och blir över. Men sen när någon kom på att de måste ha ett kontraspionage, alltså någon som vakade över
vad det egentligen är som händer inom spionaget. Vårt eget, kan vi kalla det för då. Ja, då, för det var naturligtvis att alltså, utländska underrättelsetjänster hade som uppgift att infiltrera och korrumpera den sovjetiska underrättelsetjänsten. Ja, givetvis. Och där hade man väl kanske tanken att man försöker muta sig fram så mycket det går för att hålla dem lojala, men det gick ju inte när ja, så att säga, de ekonomiska resurserna var helt annorlunda på andra sidan. Och så uppstod det här fenomenet med dubbelagenter då, rent historiskt sett, i den delen. Och ja, vad ska man säga? Det är ju lite patetiskt att vi har hård fascistisk kommunistisk diktatur i Kina och ja, öppet så består den faktiskt av privata monopol. Och ändå är det en kommunism. Eller en kommunistisk diktatur. Nej, men ja, det är ju faktiskt lite paradoxalt skulle man kunna säga. Om man vill vara lite vioblyg. Det är, går ju så där för den djupa statens opinionsbildningsmässiga framgångar. Alltså de är ju inte i vardande på något vis, utan det är ju en katastrof hela tiden och det blir bara värre. I USA får man ju försöka väckla upp det här nu då. Och då får man ju samtidigt då som man väcklar upp det här så måste du sådär en tillträdande administration göra en massa saker då som då inte kan, ändå kan eller så att säga, kritiseras av den djupa staten så. Och där till exempel så ja en statsåklagare i Texas då, som heter Ken Paxton, han börjar ju då riva i det här ordentligt nu. Och många av de här olika rättsliga grejerna som har varit kring eller så att säga, när man har väckt talan då rättsligt från, om vi ska kalla det för Trump-administrationens sida, alltså den sidan i alla fall. Det har ju gått omkull på att det har varit en process, rättsliga grunden så att säga, tilltalad part eller ja, det har varit diffusa omständigheter, det har inte varit klara rågångar rent juridiskt sett här. Och det kan man ju säga så här att om man nu ska göra en långsiktig planering av det här, då måste det vara en, då måste man ha de här avvisningarna och det måste man ju faktiskt tänka på också. Det, och sen finns det naturligtvis mycket djupa staten infiltration som helst i leden upp och till högsta domstolen så där. Så det får ju bli en avvägning då hela tiden så att man når de precis exakt de effekter man vill nå. Och nu står man där vid den punkten att det är 30 stycken då case som ja, så att säga, inte är avvisade då, men 50 är det då eller något sånt här. Och ja, det spelar egentligen inte så stor roll. Det kommer att ge sig på slutet. Men hur många det är så hit eller dit. Och det är någonstans i det här. Så dels så måste man då fastställa vad det här egentligen är som har hänt. Så då måste man se vilka parter som har varit inblandade i det här. Vilka har begått fel enligt vilka lagrum i det här. Det är vad som krävs för man ska kunna rensa det här. Det går liksom inte och det går inte heller liksom att nu har de lyckats med bankrånet så nu får de åka iväg. Nej, men det går ju naturligtvis inte. Då har militären totalt fallerat sin egen funktion och uppgift. De har till skyldighet att upprätthålla konstitutionen, skydda konstitutionen och upprätthålla konstitutionen. Med alla medel, inklusive våld alltså. Och de har till uppgift att skydda befolkningen. Men för att de ska skydda befolkningen, om det nu är den egna befolkningen som till delar har medverkat till att främmande makt har kunnat intervenera i den här valprocessen. Ja, men då vill det nog fan till att man vet varför, på vilka grunder innan man börjar skjuta på dem, om det är det som skulle vara nödvändigt. För blir det nödvändigt så kommer de att skjuta då. Men då vill det fan till att de har på fötterna i efterhand. Och det vet de om. Alldeles säkert är det på det viset. Det är inga ägg alltså. Och som sagt, det är de som spelar dumma som luras mest. Och folk har ju en tendens att tro annorlunda i det här landet. Och det måste ni också hjälpa till med att bryta det här alltså. Det är viktigt. Det är en ganska så komisk detalj att man
så att säga stanna kvar i DC till i mars. Och den här jävla riksrättsförhandlingen är ju så att säga inte formellt beslutad än, men trupperna ska vara kvar i anledning av riksrättsförfarandet ändå. När det faktiskt egentligen är redan finns så att säga, teknisk bevisning för att det här inte har varit någon anstiftan eller något instigerande från Donald Trumps sida. Utan snarare är det så att US Marshals har informerat Nancy Pelosi om det här. Men hon höjde ingen beredskap. Det var ingen beredskapshöjning alltså. Fast hon var informerad. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Men som sagt, det är ingen som kan veta om heller vad militären gör på det sättet. Så någon undrar varför då olika figurer, eller till exempel Linwood eller vem det nu är då, så hela tiden håller på och anfäkter att det är Gud, va, som är, vi ska hoppas på. Det går inte att säga att man vet någonting. Alltså det, om man nu säger så här, att, som jag sa initialt då, att militären är oberoende, den ska vara politisk oberoende, alltså den svenska militären, där håller mustchefen håller på MeToo och ÖB springer runt i Pride liksom. Vi är inte exakt på samma så att säga neutrala position, men så är vi ju ett neutralt land också, naturligtvis oberoende. Ja, ni ser ju liksom. Det här krigiska USA, där är det jävligt noga faktiskt med de här grejerna på riktigt. Här är det allt annat än noga på riktigt. Här är det jävla politisk teater i alla vägen. Och det ska ni tänka på och ta med er när ni ser då att ja, till exempel mustchefen håller med MeToo och sådär. Det är ju ingenting man skulle skriva om man inte var helt jävla hjärndö. Men det är man alltså inte, utan det är stackel på bakom en sån grej. Ja. Att ÖB ändå spelar det där, det är för att driva på det då. Men att han lånar sig till den typen av skit, ja. Det talar en del om egennytta kan vi säga. Big volume där. Stora bokstäver. Då är det väl fantastiskt då att de här, ja, National Guard då stannar kvar till den, ja, 6 mars eller vad det var. Och då kan man säga också så här, det är ju också otroligt, för nu är det ju faktiskt Joe Biden som är president. Han har ju varit det snart en vecka då, det är måndag idag, han blev det på onsdag, man. Ja, och han har ju åstadkommit en hel del saker som märkligt nog är precis kontraproduktiva för den djupa staten. Vilken jävla tillfällighet alltså. Karn kan inte ens göra någonting rätt alltså. Han har till och med fått Atlantic Council och CFR, Moose Council of Foreign Relations då alltså, och NATO tankesmedjan. De har till och med fått dem emot sig nu här. De tycker att nej, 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 för fan, jo, liksom, nej, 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 dämpa, dämpa, dämpa. Ja, nej. Tänk så konstigt. Så det kan bli alltså. Men det är inte planerat, fast den här gången är det inte planerat av den djupa staten. Det är det som skiljer, och det har jag sagt för bra, bra länge sedan, att de är inte vana vid motstånd på det sättet. Det här är ett strategiskt planerat och organiserat motstånd där varje del och varje part och varje individ har så att säga sin egen roll och sin egen spelplan klar för sig. Det är en jävla skillnad mot tidigare. Och förståelsen för det här med informationens roll i det moderna kriget, den är långt mer än tillräcklig, om vi säger det så. Man har alltså kontrollerat telekominfrastrukturen. Ja. Minst sedan den 10 november 2019 och alldeles garanterat längre än det. Men man väljer att gå ut med det här offentligt för att de som förstår att göra en analys av den informationen också ska förstå att det här sker med någon form av planerad baktanke ur ett opinionsbildningsperspektiv. Och då kan man ju tycka att jag är lite tjatig med det där med de här datumen och de här tidsaxlarna då, eller de här sekvenserna ur olika perspektiv. Men det är också, det är fortfarande det att det är viktigt för att komma åt den här korstabuleringen. Vad som händer parallellt, sekventiellt och så vidare.
Det är snällt av Joe Biden eller det här underlivsporslin i alla fall och fixa det här åt alla i den amerikanska befolkningen. Och ja, det blir ju inte bättre av att CNN säger att ja, Biden causes sun to gloriously rise in the east. Det är inte, eller så är det rätt, det är ovanligare än man tror att den går upp i andra väderstreck, men ja, bortsett från det då, så det här med gloriously rise, det är ett särskilt glorifierat uppgående. Ja, ja, det ligger i betraktarens ögon, vill jag påstå. Men ändå då, det blir inte bättre för CNN att man håller på med såna där grejer. Jag menar, inte ens om man är hur dum i huvudet som helst och tror på alla sagor, så kan man ju tycka att det var lite onödigt ändå, va? Det är inte seriöst liksom. Det, jo, men det är klart att Biden påverkar solen. Ja, det är visst. Men det är lite komik och det är bra i det här nu. Det lättar upp lite grann. Det är bra med lite sarkasmer och sånt här, och det är viktigt att försöka anamma det här faktiskt. Det går bättre att hålla distansen då och hålla avståndet till de oönskade känslorna, va? Eller de oönskade känslornas uppkomst i det. Det är alltså ett bra tips. Det är därför det är nästan alla de här, de är lite sarkastiska sådär och torra och maskhållande och sitter inte, och jag som flatgarvar så hela tiden, men i alla fall. Och det är väl ja, i Expressen till exempel då, S använder en strategi vi brukar se i diktaturer. Ja. Skriver någon där då. Och ja, de är ju tvungna att skriva åt det hållet också. Sen får de blanda upp dem med att det, ja, glorifierande soluppgångar och vad det nu är för någonting de kommer med då, va? Och sen kommer det ju naturligtvis så småningom här, de här senaste dygnen, så kommer ju de här, ja, direkta kontradiktioner. Alltså det, medierna säger en sak här och så står en i någon samma mediesfär, han står här borta och säger precis tvärtom då. Och det där är ju någonting som, ja, vi kan också sluta oss till att det, nu ser ju folk det alltså. Och när de till och med börjar chattra med varandra, de här jävla aporna som sprattlar i det där marionettnätet, ja, då är det ju också så. Vi ska väl ta upp det här med Steve Bannon då. Han är ju så att säga en strategisk, eller en monumental figur inom den administrationen i den meningen. Helt säkert är det så. Och hur kan jag veta det? Det talar jag inte om. Men jag vet att det är så. Och det kan ni få höra så småningom. Alldeles säkert kan ni få det också. Men så är det i alla fall. Och ja, vi kan väl säga så här. Det hade väl inte varit bra att ha den här anmälan liggande och så kommer det någon sån här liten korrumperad mellandomstol och säger så här, nej men nu tror vi herr Bannon ska vara frihetsberövad i väntan på rättegång. Det hade väl varit lite olyckligt kanske. Men att man har räknat ut det, det ska man helst inte tala om för tidigt. För det är ju så att den sidan, den djupa staten, kan ju möjligen ha räknat med att kunna använda det kortet all den stund som Biden blev insvuren till exempel. Och därför väntar man med det till sist, helt enkelt. Och där försvann det kortet. Och man kan väl säga så här att han är misstänkt i de här sammanhangen, det kan man nästan säga är en skälig grund för misstanke om en riggning av den delen. Så kan man säga. Och därför ska man naturligtvis inte avslöja att man har fattat det förrän till sista stund då. Och det var vad som skedde där med de benådningarna. När det gäller Assange så kan man ju säga så här att i här underlivsporslins fall så kan man ju säga, då kan ju han benåda honom då. Då. Det skulle vara bra. Men där går nog gränsen i alla fall. Ja. Det är en hel del som ni kommer ihåg eller ser.
Och när Halmstads kommun inför förbud mot att ha munskydd i skolorna. Det finns stora risker med munskydd som hanteras fel, säger Pauline Broholm Lindberg, förvaltningschef i barn- och ungdomsförvaltningen till Sveriges Radio om det beslutet. Så kan man säga så här, nu är det stackel påtaget. Nu börjar man kan säga så här att nu börjar kommunerna, det är stackel på kommunen alltså, helt säkert. Och det är förmodligen stackel på tidningarna också då. Och nu börjar ju folk liksom förstå att det här är ju faktiskt lite konstigt. Och sen sätter man in det ur perspektivet av att vad har då WHO sagt om de här testerna egentligen? Och vad, om man nu, det här är ju några dygn sedan nu då. Och om vi ska säga så här att det är då den 23, det är lördags alltså. Då, ja, kan man väl säga så, då lät ju på ett sätt, men under söndagen och måndag morgon nu så har ju så att säga flöden, man måste liksom analysera flödena hela tiden, hur de här korrelerar med varandra, för de är koordinerade på det viset. Det är liksom ingen sån där tillfällighet att ena kommer där och vara, så det har aldrig varit så, inte ens när djupa staten var själva, så fick inte heller, de fick inte skriva, alltså det var mönster i allting då också. Och lärde man sig bara tyda mönstret, så kunde man ju se liksom att det här är ju någon sån där, nu kommer det där komma, och så kom det. Så håller man på sig där en massa år, då vet man ju att jaha. Men då vet man ju också att när man ska ge sig på det här, om det största problemet med hela det moderna kriget är informationshanteringen, då är det ju, tror väl fan att man måste ha kontroll på alltså, de strategiska förträngningarna i det här. I informationsflödena. Alltså det är så fundamentalt så att det, ja, det är bara så. Det kan inte bli på något annat sätt. Oj, vilken otur, och Facebook och Twitter och YouTube var dumme. Okej. Okay. Jaha. Om du ska försöka välta den djupa staten när du fattar inte att du måste ha kontroll på plattformarna. Men då valde man ju då att säga så här att vi har kontroll på plattformarna. Men det räcker där. Vi talar om det, men mer blir det inte. För att, så att säga, det här ska spelas ut i den takt som opinionen förmår anpassa sig till. Det vill säga, Donald Trump fick tillbaka Facebook-kontot och Twitter-kontot, och han inte använt dem knappt. Eller om han ens har använt dem. På det viset. Och då kan man ju säga så här att attend days of darkness. Och alltså, vi flaggar ju för att det kunde bli strömavbrott och så vidare de här. Men det är ju i det här läget föga trovärdigt. För vi kunde inte heller vara så att säga säkra på om man skulle få kontroll heller. Alltså vi fattar ju liksom att har han Ericsson i botten, ja, då har man ju ISP:n också, så internet service providers då. Då har man dem också. De i sin tur kommer ju kunna stänga av, ja, så där plattformar och så vidare. Hur mycket som helst. Så det är klart att det är så, men det går inte ännu inte att vara, ja, säker, och därför ska man kanske inte gå ut med att man, men man, när man vet det, då kan man vara säker. Så, då kan man läsa vad är det för signalvärde på det här och hur korrelerar det med olika utvecklingsriktningar åt andra håll och hit och dit. Och ja, Halmstad kommun, det är passande alltså, för Halmstad är ett riktigt råttbo. Det är nästan så det kommer upp i stil med Haninge. Faktiskt. Men det kommer vi tillbaka till helt enkelt. Och ja, vi kommer ju återkommande, och vi kommer att fortsätta att komma tillbaka till då den här fina televinken då, kajaltelevinken. Och det där är, som sagt, det är, har man gått Marcus eller Jakob Wallenbergs ledarskapsutbildning, jobbar på TV4 och alltid uttryck som utrikespolitiken, eller ofta i vart fall då är. Då kan man tänka sig att det ligger ett syfte bakom det, helt enkelt. Det är ju det är inte skitsvårt att fatta, liksom. Och ja, han har ju varit i farten länge. Och honom kommer nog tvingas att hålla fast vid. Till det blir bortom allt vad tragikomiskt och löjeväckande heter. Han kommer få
sitt straff den vägen. Aldrig, alltså jag kan inte tänka mig att det kan bli på något annat sätt. Alltså. Han kommer bli förnedrad i det sammanhanget. Långt mer än vad han kunde fantisera om var möjligt. Och det vet jag inte om jag... Ja, det kan ju inte vara så kul. Inte ens nu kan det vara roligt. Att stå då och säga liksom de saker han har sagt och ja, låt det inte luras av islamister och ryssextremister, krigslögnerna om Obama. Redan i det anslaget kunde man ju säga så här, då var man rätt så säkert ja, lite illa till mods, alltså så. Det kan man tänka sig. Han var nog rätt medveten om att han ljuger lite grann i de här sammanhangen. Och när det här samtidigt då rullar upp då med avklassificeringen i USA och det kommer fram då med Clinton och Obama och Biden i de delarna, då är det ju inte någonting som han missar alltså. Han har ju liksom en researchtillgång eller researchavdelning på TV eller på någonstans i alla fall. Som så att säga tillhandahåller informationen och så att säga ja, lägesrapporterar. Och det är ju lite sådär halvbarskt då när han måste känna det ganska tidigt när det här kommer. Och sen behöva fortsätta på det här spåret då. Om den här Magda Gad då som, ja, bara nu är för någonting, men oavsett sen ger sig in och krigar så ska man ju också ha klart, så får man utrymme i ägardirektivstyrda opinionsbildning. Alltså kom igen nu, alltså i opinionsbildningsmedierna, vems jävla syfte liksom? Ja, men kan man säga så här då, men då Magda Gad, hon var liksom en, ja, det är ett sändebud från Trump-administrationen eller från Kreml eller från Peking eller vad fan är det ifrån liksom på den nivån. Vad ligger den strategiska planeringskärnan bakom hennes verksamhet? Hon är en oberoende journalist som inte har liksom koll på hur det här ser ut i grund och botten och vilka så att säga strategiska överväganden som görs i olika sammanhang, så hon kan säga lite vad som helst i det här. Nej, det går inte. Då blir det inte något bra mönster av det här helt enkelt. Och då blir bäringen på den totala utvecklingsriktningen fel. Det är liksom viktigt att komma ihåg de här, alltså hur det här sitter ihop. Här hemma är vi på lite lägre nivå ganska mycket. Men ja, serievåldtäktsman gripen i natt. Vad är det för intressant med det då? Jo, det är lite kul faktiskt. Så här. Då kommer vi ihåg förut och så var då, hade Statens kriminaltaktiska laboratorium visat sig att de hade en slask ändå motsvarande då. Gamla förundersökningar som gällde gick till åtal mer eller mindre kan man säga. Men i alla fall DNA-prover då som hölls i någon slags jävla lager och register på dem också som inte användes, så det var något fel på dem med avseende på någon halt då av något slag. Men de behöll dem i alla fall då. Och det kan man ju säga så här, det är ju lite lustigt. Man skulle nästan kunna säga så här att man kan ju skaffa sig ett helt lager med, eftersom då DNA klassas som teknisk bevisning, så kan man ju kanske utan allt för livlig fantasi föreställa sig då att jaha ja, där ser man, kan vi använda den där jävla göken på något sätt alltså? Ja, vi får väl ta ett samtal med henne alltså, fråga om han kanske kommer på bättre tankar och gör lite mer som vi vill istället framgent, och så kan vi alltid säga att nu hittar vi det där annars. Och han kan ju inte gärna komma och säga att de ljuger och ljuger och kommer att utpressa mig bara. Ja, som sagt, det är någonstans allting börjar här i världen. Och det är väl, som sagt, det är ju trovärdighetsmässigt självmord. Man erbjuder svenska medier, har erbjudit svenska medier, stack lite påtagligt och det drar något så in i helvete. Och vi har påpekat det här under en rätt lång tid nu här och... Ja, vi kommer att fortsätta att tjata om det. Och det är som sagt inte så att Donald Trump trodde att Facebook kontrollerade Ericsson och Space Force. Det är alldeles säkert så. Han trodde inte det. Han hade klart för sig vad han skulle göra. Helt enkelt. Och därför har han gjort som han har gjort. Och om man nu har gjort så ur de perspektiven när det gäller informationshanteringen, så kan man faktiskt uttrycker det som en skälig misstanke att han faktiskt har
planerat opinionsbildningsförloppen också. Och man kan ju få känslan av att han verkar lite slapp och slafsig sådär då. Och att han inte har planerat det här i detalj. Men om man tittar på sådana här killar som man har umgås med eller som har omgivit sig med under den här resans gång. Och då kan man säga, då behöver man inte få det intrycket. Det är helt säkert. Det kommer att bli som det ska. Det är helt uppenbart. Och naturligtvis, Biden tar bort de militära flaggorna som en del av att göra om det militära, eller så att säga, ovala rummet. Och det, i resten här med tapeter och alla såna här grejer, det kan man säga så, det är inte riktigt lika viktigt, vill jag nog påstå, ur perspektivet av vad som är den styrande kraften i USA idag. Det får man tänka på, vad som möjligen kan vara. Annars har ju militären begått ett ganska grovt tjänstefel om det skulle komma fram att det har varit valfusk i alla fall inom de civilrättsliga delarna i det här. Och man kan säga så här, så länge de avvaktar i alla fall och låter domstolarna nu fatta någon beslut i de här sammanhangen, ja då, och dessutom kan man ju vara rätt säkra på att de har redan fått. Det är inte så att om militären kliver i, då kan de alltid säga till de här domstolarna, nu fattar vi de besluten. Ni har chansen att fatta dem själva, annars kommer vi att fatta dem. Så. Man kan säga att militären i det här läget är ett ganska starkt påskyndande moment. Det går liksom inte att hålla på med för mycket fördröjande administration i det här. Det går lite med den jävla stonewalling, alltså, som det brukar uttryckas som att det heter i amerikansk terminologi. Det kommer de inte undan med, helt enkelt. Så, men vill domstolarna göra rätt för sig nu, då kommer de få göra rätt för sig. Men fortfarande är det så här, det kommer inte föregå något, ja, så att säga, utvecklingsmoment i opinionsbildningen. Det kommer att gå i den takt det ska och ingenting annat. De, ja, vad ska man säga, vi kan konstatera att det blir ju lite grann så här att Joe Biden höjer minimilöner för federalt anställda. De arbetslösa kommer bli jättelyckliga. De har ju så dåligt betalt redan. Ja, men visst. Det är ingen höjdare för hemmaopinionen direkt, om vi uttrycker oss lite billigt eller så. Det är naturligtvis så att Amazon, ja, håller ihop med amerikanska regeringen. Ja, det är väl, när det gäller Amazon så är det inte så mycket att säga. Det är bara att läsa på Amazons hemsida, det är bara att läsa på Ericssons hemsida, så är det vad det är och ingenting annat. Utan Ericsson så gör inte Amazon någonting alls i något som helst sammanhang. Och det är bara att läsa innantill. Helt enkelt. Att Amazonas servrarna i Sverige är ingen tillfällighet i de här sammanhangen. Och ja, Investors vd blir nu tvungen att gå ut med att han inte har smsat regeringen. Det är rätt så, ja, pressat läge då, kan vi väl säga. Ja, och det gäller Börje Ekholm då och hans små samtal till regeringen. Sen har det pågått en massa andra samtal också med regeringen från Investor också, men det kommer vi fram till senare. Och då kan man väl säga så här, eftersom det här då tycks röra sig från, ja, lite olika håll samtidigt, så får man väl nästan misstänka att det finns en koordination då i det här. Det är bara en tillfällighet det också, naturligtvis. Eller också är det ju inte det. Och ja, ett fåtal svenskar som vi började, alltså, för att ta in ytterligare en aspekt på det här. Det är naturligtvis dags nu för att börja flagga för att, som vi har sagt, att Ericsson åker ur Kina naturligtvis. Och ja, man kan väl säga att Space Force via amerikanska utrikesdepartementet förmodligen har ett inte obetydligt inflytande över precis varenda jävla signal som går i alla nät som
Eriksson har att göra med i vart fall. Det kan vi nog nästan vara helt säkra på vad själva syftet med den senaste förvandlingen av den där instansen. Och ja, som sagt, Donald Trump bommade inte detaljen med kontrollen över information och de här strategiska förträngningarna, det vill säga växlarna eller transmissionen i det här. Det är helt säkert. Och eller som då Mike Pompeo säger, den som kontrollerar ett lands telekominfrastruktur, det är ju det centrala nervsystemet, det säger ju, sa ju Världsbanken då redan 1972, men alltså, så mycket makt kan man inte ge en enskild part överhuvudtaget. Det måste ju vara under landets förfogande och jurisdiktion. Det är ju nästan, det är nästan så att säga ett brott mot konstitutionen att ge det till en enskild part. Som det visar sig nu med avseende på internets framväxt och de här kommunikationsplattformarna. Men det var alltså ingenting som det här, de här konstitutionella grundarna då, konstitutionens fäder, kunde rå över. De hade liksom ingen möjlighet att veta vad som skulle bli av det här. De trodde väl att det var kulor och krut forever liksom. Och det blir ju inte bättre för covid-19 när EU-medlemmarna vänder sig till Ryssland och Kina, eftersom själva logistiken för AstraZenecas vaccin verkar falla ihop. Man skulle kunna säga att det ligger nog i farans riktning att en liten planering i det där har förekommit. Den här själva bristen, alltså logistiken. För logistik, ja, det faktiskt kan nog vara så. Och som Börje säger, det är i brygga man står, och dessutom kan ju vi lägga till då att man har tydligen stackel på också då. Och brygga, nu kan det nog bli tjurigt vad det lider. Helt bombis, som jag skulle sagt till några. Ja, vad händer mer då i helgen? Vi snackar ju alltså 2 dygn här, som är, det är ju det vi pratar om här. 2,5 kanske. Det är stora protester i Ryssland i helgen till stöd för Navalny. Navalny, det är han som brukar synas på film, eller brukade synas på film med Carl Bildt. Carl Bildt, det är han som syns ofta på bild med George Soros eller familjen Brzezinski eller någon annan sån här bra, eller i Atlantic Council, eller i Ukraina med Victoria Nuland, eller någon annan sån här trevlig figuration. Jaha, och det är naturligtvis, han är ju en, eller han så att säga, skriver roliga tweets då när Donald Trump flyger iväg med Air Force One som avgående president för sista gången. Ja, det vet vi ju inte, men just den här gången i alla fall var det. Så, ja, och ja, man skyfflar alltså in diskbänken på en gång. Men nu ska man tänka på en sak här. Det verkar inte ha varit så lyckat med att välja Biden. Biden hade ju stackel på, det hade man inte tänkt på liksom, att det kunde vara riktigt så jävla illa så att han har spelat teater hela tiden. Som sagt, de värsta föräldrarna har kommit sist. Det är inte nu man vill upptäcka att man har satt föräldrar som galjonsfigur liksom, med en makt som dessutom kontrolleras av en annan part. Det verkar ju helt värdelöst alltså. Men se på fan alltså. Navalny, han ville åka hem till Ryssland. Han kände att ville hem till fadershuset. Jaha, ja. Ja, ja, TV4 Play, de bara mörsar ut där alltså. Och ska inte bli förvånade om de här filmerna visar sig vara kanske inte helt igenom med verkligheten överensstämmande. Hej, liksom. Ja, ja, det är in med diskbänken nu alltså. Och ja, det här var ju då den 23 alltså i lördags. Sen det blir ju lite, sen blir det ju lite värre, blir mer dråpligt då efter det. Och vi skrev ju det då i lördags, men det kom ju ganska snabbt alltså. Det kom, om det idag kanske det kom, eller jo, det idag var det nog. Och det är roligt helt enkelt. Det är, nu kommer John Ratcliffe då, han är då Director of National Intelligence, alltså den övergripande chef för amerikanska underrättelsetjänster, och honom har de inte hunnit flytta på, och hinner sannolikt inte flytta på heller. Och det kan ju vara praktiskt då för de som tyckte att det här var ett litet valfusk. Och han säger kort sagt så här att Chinese election interference efforts suppressed by CIA. Det är alltså att CIA har
av fingrarna i och mörka att kinesiska intressen har varit. Och vilka kinesiska intressen är det då vi pratar om? Man skulle kunna säga så här, de kinesiska intressen man de facto pratar om egentligen då, det är ju då den djupa staten i Kina som har gjort det här. Den kinesiska staten, den har ju fullt upp med den djupa staten i Kina och handskas med. Så är det. Men den djupa staten i Kina har också möjligheter att interferera. Det är därför det finns så mycket kinesiska oligarker i USA till exempel. Och de bedriver den verksamhet som man gör. Och de försöker stjäla hur mycket, så att säga, immaterialrättsliga tillgångar som helst naturligtvis. De tillfaller då samma vanliga jävla privata intressen som lever högt på sina patent då. Och till och med skryter med det på sina hemsidor. Och å andra sidan så går det tvärtom också då. Man snor kinesiska patent och säljer åt andra hållet. I den mån det finns några att sno. Helt klart är det så. Det är jävligt speciellt när, och det här är ju jävla konstigt alltså. Jag är tragiskt alltså på det viset. Jag gillar faktiskt Cecilia Hagen lite grann, så jag tycker hon var rätt bra. Men shit alltså, hon har tydligen en resväska på ryggen här, men en ryggsäck som heter duga. Och ja, det här är magstarkt alltså. Jag njöt av den värme det utstrålade och den förut i mitt tycke ganska fyrkantig och trist Stefan Löfven blev plötsligt mycket attraktiv. Och en varm och tilldragande partiledare trodde vara en oskattbar tillgång för sitt parti. Särskilt nu när ilska, hat och kyla har så överallt förekommande och äkta kärlek är vad vi alla törstar efter. Men vad fan liksom. Det är ju liksom inte, det är inte lite grann over the top det där. Alltså det var. Ja. Nej men ja. Det är världsklass alltså. Men hon har tydligen lånat sig till annat också. Annars skulle man inte tvingas att skriva sånt där. Det är helt omöjligt alltså. Men lite komiskt är det ändå alltså, ja, men jag tycker synd om den ändå. För det där kan inte vara så roligt. Det måste vara lika tråkigt som att heta Marcus Oskarsson alltså. Och ja, vaccinets effekt är det största gisslet när mutationerna ökar. En motsvarighet till Stefan Ingves och bankprosan uppenbarar sig alltså i det här. En medicinprosaisk apologet. Han lyckas uttrycka sig på ett speciellt sätt. Men man kan väl säga så här, i sammanfattningsvis kan man säga att vaccinet är farligt alltså. Men ja, det är som sagt en språkövningshistoria där i SVT man tar fram. Och ja, på andra sidan kan man ju säga så här, det är väl onödigt att stoppa i sig skit man inte behöver då. Och sen kommer nästa sån här, vad ska man säga, söker syndernas förlåtelse eller biktar sig då. Det är Ann Ramberg, advokatsamfundets före detta generalsekreterare. Om man säger som så, en slämmig typ alltså. Oerhört motbjudande. Hennes farsa var visserligen militär, men det hjälpte tydligen inte sådär i alla lägen. Det är så dags nu i det här. Det är inte så att Ann Ramberg är obekant med det svenska rättssystemet, som Robert O'Brien inte heller är obekant med. Och Robert O'Brien är definitivt inte obekant med svensk advokatyr. Det är alldeles säkert faktiskt. Och man kan väl säga så här, den har från 1932 då, ungefär den 12 mars har svensk advokatyr ändå varit någon form av Stockholms byråkratisk signatur, om vi uttrycker det som så. Det är inte så att Ann Ramberg är omedveten om att rättsprocesserna görs upp bakom ryggen på målsägande och svaranden alltså. Det är inte så. Hon vet det. Alldeles säkert. Och att de här parterna som gör upp det här faktiskt gör det för sin egen skull främst.
Därmed är det inte sagt att alla advokater är på det viset. Det finns de som faktiskt har dött för att försöka göra någonting rätt också här i världen. Men det gäller uppenbarligen en rätt stor andel av advokaterna att, så precis som Donald Trump säger, det finns inga advokater som säger nej till pengar och berömmelse. Och där börjar det ju. Det är den typen av jävla åkommor vi inte kan ha inom rättsvårdande enheter. Lika lite som vi kan ha ÖB dansande i Pride-tåget eller mustchefen sittande och sägandes att nej, men MeToo, det är rätt bra. Nej, det är inte alls något bra. Det är asdåligt. Punkt jävla slut. Helt enkelt. Ann Ramberg alltså. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet. Men det är ändå någonstans ganska tragikomiskt när de som kommer ihåg vad som hände i Ukraina med Victoria Nuland, som nu ska ingå i underlivsporslinets utrikesförvaltning, i alla fall på pappret. Ja, vad gör Jill Biden efter den här insvärande processen, eller processen för att sväras in som president? Vad gör hon för någonting? Jo, men hon springer runt och delar ut kakor till trupperna där. Var det någon annan som delar ut kakor och bullar? Victoria Nuland. Men det var inget signalvärde man avsåg med det här. Ukraina, Biden, ingen koppling. Ingen alls. Möjligen någon liten då. Och ja. Jill Biden brings cookies to troops. Thanks National Guard for keeping my family safe. Jaha. Ja, ja, men så kan det ju faktiskt bli mellan varven. Men det blir bara bättre. Jag tror att den här hälsoministern där är lite over the top också, för de som inte har sett bilderna på hen. Då så, ja, som sagt, det handlar ju i de delarna rätt mycket om att ge hopp till dem som har känt sig fångade av hopplösheten. Alltså det där, när man ser en sån där, då kan man, det är ingen som tror att den där människan tror att det här kommer ge ett bra gensvar hos många människor. Det är inte så alltså. Hen tror inte att det här kommer att bli jättebra. Det är garanterat, kan hen räkna ut, att det här kommer folk tycka är extremt, ja, stötande, motbjudande, whatever. Jag menar, man kan väl bara tänka sig, ja, men om man vill klä sig i småflickkläder, då orkar man väl knappt tänka sig vad han vill göra med småflickor, eller hur han, alltså, hur... Det där är ju jättedumt alltså, och det förstår vederbörande, men han gör ändå. Det är stackel, helt säkert, och ingenting annat. Och ja, det måste man faktiskt förstå här. Ja, när ordförande för det här kinesiska vaccintillverkningen då, eller för en i alla fall vaccintillverkare då, avgår, så kan vi ju tänka oss att det har det gått lite snett helt enkelt någonstans i Kina för den djupa staten då i det här. Och ja, det kommer att öka i Kina då, men vi är fortfarande bara på lördagen. Och som ni märker så är det ju här liksom en rätt så, antalet sådana här händelser av den här digniteten, eller geopolitiska digniteten, den är ju helt sinnessjuk alltså, jämfört med vad, för 4-5 månader sedan. Nu behöver man liksom, det är ju flera års, om man tar ett par år tillbaka, så är det här flera års händelser inom loppet på ett par dygn bara. Och det har vi vetat ju hela tiden, det måste bli så här. Och det här kommer ju dessutom bli värre nu.
Och det blir mycket värre, för vi har ju som sagt, vi är inte framme vid idag än. Och redan idag är ju liksom någonting som man bara, man undrar ju, ja. Så här kan det ju inte hålla på hur länge som helst alltså. Det kan man konstatera, hur säkert som helst också. Och ja, det har ju gått så att man ska så att säga vara försiktig med vad man önskar, som jag sagt många gånger. Och nu tycker alltså demokraterna att man kräver alltså att Facebook, Twitter och YouTube ändrar på algoritmerna för att så att säga stoppa förgiftningen av den amerikanska befolkningen. Mm. Och det kommer bli oerhört svårt att stoppa den här förgiftningen om man så att säga inte stoppar all förgiftning. Det kommer inte vara så att det kommer gå att säga att nej, men man måste vara demokrat, ha demokratiska demokraternas värderingar för och man måste ha liksom den här eller, så att säga, politiska psykosociala ja, dispositionen. Annars är det inte okej. Men så kommer det aldrig gå att genomföra. Då har man alltså fått demokraterna att tycka att det här är fan katastrof alltså. Då har man ju bara den där lilla detaljen att man säger så här, men det ska nog vara lika för alla människor, för ni kan inte hålla med om att eller tycka att det ska vara liksom ojämlik behandling, utan det måste ändå vara lika för alla människor och man måste ha rätt att tycka, tänka, tro och känna vad man vill. Det är som inte, det kommer de aldrig kunna komma undan. Och nu har man fått dem att dra upp det här istället. Som har ridit på det här hela tiden och ser att nu kommer de torska på det där. Ja, men då så. Och som sagt, det finns en ganska så stark poäng med att ha Joe Biden som president just nu, kan man säga. Det här var ett exempel på varför det är en ganska stor fördel till och med. Och trots rekordvaccinering, rekordmånga israeler dör. Jaha. I Aftonbladet då. Det verkar inte så vara så där bra med vaccin helt enkelt. Det verkar vara dåligt. Och om man tänker tillbaka då hur man så att säga från Trump-administrationens sida har sagt, och så har man ju sagt att det här med covid verkar man kunna bota då med lite andra, så att säga mer kända behandlingsmetoder. Och vi lägger som sagt ingen aspekt på den virologiska delen i det här, men det är i alla fall vad man har sagt då. Och sen kan man säga någonting man också har hållit fram hela tiden under resans gång, det har ju varit det att det här vaccinen, alltså det bör man kanske akta sig för alltså på det viset. Det är inte nödvändigtvis jättebra alltså på så vis. Och det här är någonting som nu kommer spela ut sig, och man får väl nästan tänka sig att ja, Benjamin Netanyahu är hyfsat medveten om vad han håller på med i de här sammanhangen. Det är i alla fall någonting han är han är i alla fall duktig på det. Är så att säga den här typen av spel. Och han förstår att man måste så att säga vägleda opinionen i den riktning man önskar för att kunna nå de strategiska operativa mål man önskar nå. Har man opinionen med sig, då så. Har man det inte, sådär då. Om man inte annat måste han ha lärt sig det under senare år. Helt säkert. Och ja, naturligtvis, vad kunde annars förväntats? Att en ansiktsmålad, pälsklädd, behornad man dök upp under de här protesterna i Kreml. Ja. Ja, det var ju konstigt att han dök upp där också. Heja Skellefteå, tyckte vi då. Och det är i GP så vet man ju vad Göteborg är för någonting, och det har man vetat länge. Och Järntorgsbrunnen är ett kolonialt moment, eller monument. Mm. Ja, men det är Axel Oxenstierna och det här gamla vanliga slaveriet och så vidare och så vidare. Och man måste ta det här i alla delarna, och ja, Göteborg har sin del att ta i det här när det gäller vad som har varit. Och ja, man kan säga att den allmänna bilden är ju naturligtvis inte vad den borde vara i de här delarna.
Och ja, vi kan bara göra om och göra rätt, och vi måste hjälpa varann på den resan faktiskt. Och vi har väl vår del att ta i det där, och Thule är väl en sån grej då till exempel. Och det finns en hel del att ta i här också. Vi har väl tagit mest av någon, så att säga, grupp i det här landet när det gäller den delen. Vad det här egentligen är för någonting. Och den amerikanska Thulebasen på Grönland är ju någonting som vi har benämnt eller nämnt tidigare i de här sammanhangen, och det är ingen liten historia. Och ni ska väl kanske försöka sätta er in lite grann i de här. Nu är det ju inte så att hela Thulebasen är övergiven som man tror, utan det pågår vad man skulle kunna säga en rätt så intensiv IT-verksamhet där, helt enkelt, med satellitlänkar och annat som i sin tur sitter ihop med en del fiberkablar helt enkelt, som rör sig då i västostlig riktning, ska jag säga, ostlig riktning. Och ja, det har med serverhallar att göra och annat, precis som vanligt. Det är en rätt så lång historia det här. Den är ett par hundra år, som kineserna plägar säga numera. Och ja, det är väl dags, kan vi säga, någonstans att konstatera att göra, inte bara se ut som man gör på svenska, alltså SM Quan Videri kommer att spela en större roll i de här sammanhangen. Det tror jag nästan alla kan förstå i dagens läge. SNON Videri. Nej. Det är slut helt enkelt. Och SNON Videri kommer att gälla. Och det kan man ju säga är lite passande. Tidsenligt helt enkelt. Och Sverige är ett föredöme, sa Joe Biden en gång i tiden. Och det är intervjun som vi la upp från YouTube. Den är faktiskt värd att lyssna på. Och då ska man tänka på intervjun ur det perspektivet att de här herrarna är alltså inga jävla dumskallar. I alla fall inte vid den tiden, för Joe Bidens vidkommande. Hur det är idag låter ju vara osagt, om hans så här hälsa och det mentala planets vägnar kanske är lite sluttande då. Gjort av nattgammal is dessutom kanske. Så, men då i alla fall båda två i tillräckligt god vigör för att tala med dubbeltunga eller sådär kluventunga. Det är alldeles uppenbart, och det är värt att notera hur de formulerar sig. Och för de några till och med undrar hur det kommer sig att han pratar bättre engelska än man pratar svenska. Ja, men då kan man vända på det och säga så här också, att men, möjligen skulle det kunna vara en fingervisning om att han luras när han pratar svenska. Det skulle kunna vara så också. Att han är en rätt duktig skådis. Faktiskt. Men då kan vi kan absolut säga så här. Intills dess att den svenska befolkningen erkänner att han har blivit lurad, inklusive av Stefan Löfven, då har vi svårt att röra oss framåt. Det är bara så. Att han har varit så hjärndöd, och det har lyckats med konststycket att bli så här, att han åkte till Sydafrika och sålt JAS-plan, som är ändå rätt så dyrbara grejer, på eller för Investors räkning. Ja, det är jävligt svenskt att tro att det är statsministern som är korkat. Och alla statsministrar har dessutom varit korkade. Men själv är man skitsmart och blir inte lurad. Fast det är den som spelar dum som lurar. Ja, ni förstår. Krav på anonymitet dödar individuell frihet att yttra sig. Det är faktiskt värt att tänka på nu. I trolltider som de här. Och ja, det är många troll. Men nu ska jag ta i trä. De här trollen är ju, ja, det kan vara både högt och lågt alltså. En del är rätt ambitiösa på mejl och sådär också. Men nej, det kan vara både högt och lågt. Fast just nu så är det inte så mycket idé när de så att säga, själva kan se att
ja, det här kommer ju att gå dithän att det blir dåligt för den djupa staten, och då kanske man så att säga inte ska skylta med sin närvaro att ha verkat för den djupa staten. Det verkar ju lite korkat, för man kan ju också vara helt säker på att om man nu kan påverka allt annat ifrån då rättssystemets deltagare och då via de här, ja, Sundown eller de här, ja, alltså alla, det finns ju så program för att kontrollera de här tre armarna inom maktdelningsprincipen. Det är ju så man har gjort då liksom. Det är ju för säkerhets skull, och så släpper man ingen över bron överhuvudtaget. Va? Så där har man ju då så att säga kartläggning på alla de här människorna hela tiden, och är det så att de visar en lucka någonstans så kommer det alldeles säkert dyka upp en trevlig typ med ett förslag i det sammanhanget. Så är det. Och det är oerhört få människor som inte någon gång begår någon typ av fel. Men det är också så att om det finns en sån total kontroll, så den kontrollen går bara ut på att utnyttja det här hela tiden med hjälp av hållhakar och utpressning, då blir det här inget samhälle. Det blir det inte. Det blir en ren och skär diktatur. Så det är alltså ingen fin idé att ha den typen av kontroll. För det innebär, det är som att säga så här: jag tror inte jag kan göra fel överhuvudtaget whatsoever. Men om det ändå skulle vara så att jag gör fel och sen kommer jag att bli utsatt för utpressning och bli tvingad att göra de mest gruvliga saker. Ja, hur ska man ställa sig nu? Vad ska man göra? Gör man det då? Om då gör jag det och håller käften och är glad. Nej. Och du kan inte göra någonting åt det. Det kanske folk skulle tänka på innan de så att säga tycker att det här är skitbra med övervakningssamhället. Det är svårt att säga att med säkerhet att Donald Trump blir president på det viset. Han kanske inte vill bli president. Han kanske bara vill ha ett parti. Han kanske inte vill ha partisering längre. Han kanske vill ha en ettpartikongress där man väljer in individer i förhållande till sakfrågor istället. Det skulle kunna vara så. För partisering är ju partisering, och det har vi provat nu en stund. Från hattar och mössor till nu ungefär. Det har gått så där med folkbestämmandet. Eller? Mm. Och ja, det är ingenting som ska uteslutas. Jag tror han är ganska intresserad av någonting som man kallar för America First. Och absolut att vi kommer behöva ha en ledning sådär, och möjligen kanske den behöver heta president en period till, eller 15 perioder till, eller hur länge det nu behövs. Men det beror ju liksom lite på hur det här folkbildningsprojektet fortlöper i sig. För det här folkbildningsprojektet som vi ingår i och ni ingår i tillsammans med oss allihopa, och vi tillsammans med den amerikanska befolkningen och den avgående presidentadministrationen, och för all del också även den nya administrationen, även om det är på ett litet annat sätt de ingår i det här. Ja, det beror ju på hur länge den behöver verka. Alltså så att fram tills dess att det ändå är, man vill inte ha kanske en så spets i spets, men visst, okej, det kommer behövas någon position långt fram så att säga, för det ändå ska vara en brytande förmåga liksom. Mot det gamla då framförallt, eller det okända, eller vad det nu är. Och ja, i Sverige börjar det dyka upp lite kul videos när staten kräver återbetalning för att de egna system inte fungerar samtidigt som regeringen höjer sina löner. Det där är lite kul. Den tycker jag ni ska titta lite på faktiskt. Och sen börjar trafficking-frågan komma upp igen, och det var gemensamma gripanden över hela planeten. Och det är väl rätt så speciellt, måste man säga. Och sen kommer då det här från, det är då att Ericsson är i riskzonen om Kina hämnas på Sverige. Och ja, om Kina ska hämnas på Sverige för hur Huawei har stängts ut, där ligger Ericssons marknadsandel på 5G i Kina i riskzonen. Det är helt säkert så att man vet att det finns ett antal företag där det finns svenska intressen. Man vet att det finns, ja, man sitter i borgmästares råd och såna här grejer, och alltså Börje Ekholm sitter där, och så vidare.
Alltså man vet ju de här sakerna, och det är naturligtvis att man försöker mörka ner det här. Och det här var ju ett antal dagar sedan då som den kom. Men ja, vi vill ju ändå markera då att det finns en risk nu. Man är ändå medveten om att det var det ska någonstans. Det vet man från den djupa statens sida. Men man skriver ju inte helt sådär jättefrivilligt. Det som händer mer, det är att BlackRock, en stor konkursförvaltare, så säger ja, det är man är, eller de blir i alla fall i konkurs. Risk för. Och ja, man helt enkelt tillåter spekulation från fondens sida mot bitcoin. Och då kan man säga så här. Nu kan det gå riktigt fort att blåsa stora bubblor. Riktigt, riktigt, riktigt fort kan det gå. Och då, ja, kan man ju tänka sig att om det är det som är meningen, då kan man ju tänka sig att man tänker kombinera det med andra insatser. Och det kommer vi fram. Det här var igår, och då kommer vi fram vidare då till imorgon så småningom. Och det är, ja, vad ska man säga? Biden-administrationen vill utreda Trumps förehavanden eller samverkan eller göranden eller låtanden angående talibanerna, eller med talibanerna ska vi säga. Och vad kan möjligen finnas i andra ändan på det då? Ska vi gissa på Benghazi och vapen? Ska vi gissa på Khashoggi? Ska vi gissa på Hariri? Till exempel. Det skulle man väl kunna tänka sig är ganska så trovärdigt. Och i den ändan, vad hittar vi där? Ja, vi hittar väl inte kronprinsessan själv, men vi kan i alla fall vara säkra på att kronprinsessan måste träffa Hariri när han hade varit i fängsligt förvar hos Mohammed bin Salman i Saudiarabien och fått familjens alla tillgångar konfiskerade av Mohammed bin Salman, MBS. Ja, så när Biden-administrationen tänker göra en genomgång av allt som har hänt med Trumps förehavande med talibaner, vad kommer man att hitta, man tror? Ja, den här Russiagate-historien var ju uppdiktad för att dölja Clintons förehavande med sina e-mails och servrarna. Mm, kanske det är så att Joe Biden stor hjälte som avslöjar den här skandalen. Det vore väl ändå dråpligt. Det är ju humor ju på hög nivå. Och vad ska jag säga liksom det. Ja, ja, men ja, Biden to review Taliban deal alltså. Nej, men det kan bli lite bra faktiskt. Då kan man hitta då, ja. Tyckte jag, vad kan man tänka sig hitta då? Möjligen, ja. Ja, det är förärligt om den här pågående utredningen i, så att säga, som Durham håller på med, då kör den, om den leder fram till någonting som inte Joe Biden kommer fram till. Det är någon, det blir inte så bra. Och dessutom har Joe Biden stackel på sig, så jag vet inte. Ja, ja. Finally Donald Trump finds a lawyer for Senate to the Senate impeachment trial. It's not Rudy Giuliani. Okej. Ja, ja. Och den videon försvann då. Det var ju förärligt. Ja, ja. Mm. Och de här välstacklade internetjättarna då måste naturligtvis hålla skenet uppe. För än så länge så är inte opinionsbildningen eller manegen tillräckligt färdigkrattad. Och i det här läget skulle det fortfarande vara ganska enkelt att administrera eller instigera våldsamheter och så vidare. Ungefär som vi ser i Kreml, eller jag vill säga, men i Moskva i vart fall. Och det ska man tänka på också. Men det kommer vi fram till då idag. Och nu är vi fortfarande på igår. Så om ni ser så som de här kommer i varann hela tiden. De hänger ihop i mönster. Och ja, då måste man så att säga upprätthålla lite trovärdigheten för att inte internet är kontrollerat av Donald Trump. Utan det kan man hinta om från Donald Trumps sida att det faktiskt är.
Och ja, det blir ju bara värre här nu då, framåt natten höll jag på att säga. Men, och det visar sig då att Donald Trump, han är mer så att säga, fruktad av motståndarsidan då och demokrater då öppet då, som kanske inte här har så där jättestor koll på så att säga, de djupare delarna eller grunderna i det här, utan de är ju lite så ytans människor på det sättet, och det är väl kanske för all del också andra sidan också, men ja, så de är i alla fall mot Trump då, och de andra har i alla fall, som är med Trump, de har i alla fall lättare att ta till sig, de har inte den här initiala aversionen som slår ifrån rakt av. Och ja, frågan är om Donald Trump blir president eller inte. Ja, det viktiga är ju liksom att det är America first, och det, vad det för med sig för den västvärld som nu kommer att förändras dramatiskt. Och det är där vi fyller en roll i det här, som faktiskt är lite större än vad man kanske tror på många håll, det här som vi håller på med, mera avgörande så att säga. Och vi måste så att säga ligga långt fram här i kärnan. Det är inte annat. När det här slår in, då ska inte vi ha så mycket luckor. Då ska vi kunna peka på det här och det här är det liksom. Så. Då ska opinionsbildningsmässiga manegen vara färdigkrattat av och ha tillräckligt mycket delar i sig. Det är så att Joe Biden har väl ställt till det lite för sig, skulle man väl kunna säga. Och han skulle väl inte ha behandlat barnen som han gjorde. Det är väl rätt uppenbart. Och ju mer av det som kommer fram, desto sämre blir det. Och det är alldeles säkert att när allt kommer fram så är nog han en rätt så olämplig person att inneha det ämbete han i alla fall ser ut att ha just nu. Och ja, det är väl inte så mycket mer att säga om den delen kanske. Det som man kan säga, det är väl att han var duktig i alla fall, Joe Biden. Igår, han tog då Asiens största knarkhandlare, knarkbaron. Det var ju bra gjort att fixa det, så det blev. Det gjorde han snabbt. Och han arresterades i Nederländerna. Och samtidigt i Nederländerna så är det så, precis som vi har sagt då, att när inte så att säga, opinionen är tillräckligt med, då går den lätt att lura också, när den inte förstår att hänga upp sig på någonting. Det går lätt att få fart på den, och så kan den ställa till massor med skit. Och när man snackar då om Nederländerna, så snackar man ju ofta om narkotikatrafficking då. Och det är såklart att vad som händer här då, som är i anslutning till det här, och man vet ju då att det här kommer ju bli substantiella problem här nu som materialiseras fram, det blir ju naturligtvis, då blir det bråk helt enkelt. Och det blir ju bråk i så att säga en helt annan ända. Det är ju liksom hela tiden asymmetrisk krigföring där, för inte folk förstår inte liksom att svaret på någonting, det förväntar sig liksom att det slår någon höger, då ska den få någon höger tillbaka. Men så är det inte riktigt, utan det kommer ju liksom istället så att bokhyllan ramlar ner i skallen på en. Det är ju mycket mer effektivt. Så där är det kravaller nu istället, och det gäller då nedstängningen av coronan. Det är vad som händer då. Det blir kravaller när man griper. Alltså, polisen börjar göra sitt jobb, och istället för att samarbeta med de här då eller ja, Interpol och det här gänget, och istället för att samarbeta börjar de göra sitt jobb då, eller har blivit utrensade så mycket så att de börjar göra sitt jobb. Då istället blir det kravaller när man gör de här. Man tar Asiens största knarkhandlare i Nederländerna. Då utbryter kravaller samtidigt för coronanedstängningar. Om man säger så här då, att om corona och narkotikahandel har styrts av samma, eller initierats av samma intressen. Jaha. Men det hänger inte ihop ändå liksom. Nej. Ja, och det är som sagt för att dra uppmärksamhet eller fokus för skjuta i det här. Och sätta press på de parter man inte kontrollerar.
Det är vad som sker då. Man uppmanar mer eller mindre politiker att nu gör vi så här. Och ja, det blir ju naturligtvis förargligt när prins Harry som fördömer attacken på demokratin i Washington den 6 januari. Ja, det var ju kungligt gjort. Det med regnbåge och allting i bakgrunden. Det kommer att bli bra det här helt enkelt. Stefan Löfven, han har ju då varit lite speciell här på sista tiden och det blir lite komiskt då. Han är ju duktig på engelska som sagt. Och det är stacklat och klart på Stefan och han säger att i en intervju i DN att två områden kunde hanteras bättre under den första fasen av coronapandemin. Den ena är äldreomsorgen där smittan tog sig in och orakade många dödsfall. Den andra är testningen som borde ha kommit igång snabbare. Ja, hur det där orakade många dödsfall egentligen? De blev så orakade att de dog. Vad fan menar karln liksom? Och det komiska är att den här tryckfelsnissen följer med då i olika tidningar då. Som till exempel då, ja, vad nu var det där för någonting egentligen? Men var det det där? Nej, det var det inte. Det var det. Och DN då till exempel. Det är ju fantastiskt. Det är ju helt fantastiskt. Att ingen på hela dem, det är ju stora tidningar ju. Och ingen korrekturläsning alls. Det är ju faktiskt, ja, det är som det är. Det här med BlackRock är alltså tanken då någonstans. Att man kommer göra en spekulationshistoria där man kommer blåsa upp världens största bubbla. Och sen smäller man den. Och varför gör man det då? Jo, därför av det enkla skälet att de här alla människor som tycker de har pengar kommer inte vill inte byta system. Det är därför går så trögt. Det är så många som tycker att de tjänar på det här systemet. Så då gäller det, då får man göra så istället. Då får man ta bort den här känslan av att de har tjänat på det här systemet. De måste tycka att de har förlorat på det här systemet. Ja, det är upp till dem att tycka vad de vill såklart. Det är ju så. Men ja, då är det bara så. Helt enkelt. Och sen får man naturligtvis ha lagat efter läge på ett sätt som gör att det här inte skapar allt för stort onödigt lidande. Men man kan säga så här att många kommer uppleva sin situation rätt så förändrad i alla fall. Och det kommer med i möjligaste mån inte att drabba de mindre bemedlade. Så kan man väl säga i alla fall. Och som sagt, man arresterar pedofiler kors och tvärs på planeten nu och rätt många också. Och man är nu ute efter Chuck Schumer till exempel och det är ju lite bra faktiskt ska jag säga. Den har nog en hel del på sina meritlistor som han inte skyltar med om vi säger som så. Det finns bilder sådär på honom. Och ja, det är dags att kliva fram då. En Biden medhjälpare säger att covid-19 läckte från ett Wuhan-labb. Och det är väl inte så där jättebra kanske nu för Kina-relationerna. Även om så att säga Donald Trump och den sidan i det här spelet då vet att det är den djupa staten, men så att säga för opinionsbildningens skull. Nu finns ju på demokraternas sida så finns det ju alltså absolut inget som heter den djupa staten, men nu måste man möjligtvis börja ompröva det beslutet i de leden. Det är ju det som så att säga, det här fortbildningsspelet eller folkbildningsspelet eller insatsen syftar till så att säga. Och ja, det är gain of function som gäller i det där sammanhanget. Det vill säga man förstärker funktioner av de här egenskaperna hos olika patogener då. Och ja, regeringen stängde gränsen mot Norge och som sagt, det var ett dygn sedan där då. Det Carl Bildt, han går i taket och tycker att Putins palats, och då kan man ändå tänka på att han har stackel på sig, men det här blir bara bättre naturligtvis. Och Marcus Oskarsson går ut och säger framgång för Israel som vaccinerar snabbast i hela världen. Ja, antalet 65-plussare, ja, ett ord alltså, ja, plussare, på sjukhus minskar kraftigt, viktigt att vaccinera så snart som möjligt, skriver Marcus då.
Ja, som sagt, det var inte så där jättelänge sedan som man skrev i en annan svensk tidning att det inte riktigt var på det där viset. Det var faktiskt 180 grader då. Det var rekord, antal döda och tralala. Och ja, som sagt, de hänger sig själva så bra så. Det är 9,81 meter i sekund kvadrat, fritt fall alltså, som gäller för trovärdigheten i de här sammanhangen. Och Marcus, han får väl sägas utgöra en exponent för svensk medial lynnesart i så motto. En helt karaktärslös moralhaverist som får faktiskt skylla sig själv att han har gjort vad han har gjort. Det är ingen annan som har valt åt honom. Och ja, i Moskva klagar man ju vilt på både det ena och det andra. Och en sak man klagar över nu, det är dåligt fungerande telefonlinjer i New York. Vi behöver inte dra det så jävla långt på det viset, utan vi kan väl säga så här att Sakharova, Maria Sakharova då, hon tycker att de borde liksom, ja, de har viktigare saker att hålla på och tjattra om. Sådär. Och när det gäller då New York så borde de faktiskt ta sig samman här och adressera de här mer viktiga frågorna. Det kan man väl sammanfatta det som. Och vad som är den gemensamma frågan, det kan man ju faktiskt möjligen kanske gissa sig till vid det här laget om man har sett den här typen av klipp tidigare. Och som sagt, de ortodoxa judarna, de ryker ihop med polisen i Israel och ja, de tänker öppna skolorna helt enkelt. Och ja, vi får väl se vem som blir antisemit i den delen. Vad det lider. Ja, och hur det går med det begreppet och hur det går med staten Israel, för det åker med på samma gång. Det första Joe Biden gör är en av de första sakerna. Han beordrar då att man ska släppa alla de här så att säga, internerade illegala flyktingarna som kanske till och med är dömda för brott och sådär. Men ja, jag tror inte det är en opinionsbildningsmässig vinnare. Vi behöver inte oroa oss för den sakens skull, att det skulle vara det. Kina höjer spelinsatserna på i så att säga, det öppna spelet och de ger eldtillstånd till kustbevakningen att skjuta på utländska fartyg och det utländska hotet man bedömer vara förestående då är en ja, carrier strike group, alltså en hangarfartygs skador då. Och ja, det är väl trevligt. Och Joe Biden har inte kontroll över militären. Det kan bli ju liksom hur bra som helst. Alltså det blir en intressant inflektionspunkt gällande president underlivsporslins situation som befälhavare, formulerar vi det som. Det är nog ungefär så det skulle kunna bli i den delen. Ja. Och det är väl inte sådär... ja, antingen är det ju här en folkbildningskampanj med strategisk planering och operativt syfte och så vidare, och så är det ju inte det. Allting är bara tillfälligheter och slump och ingen har tänkt någonting i något som helst sammanhang i princip. Det är ju det ena eller andra nu. Och som sagt, det vräker ju på med grejer. Och Janet Yellen, tillträdande finansminister, amerikansk finansminister då, tycker det vore ganska bra att de här offshore-verksamheten, där man så att säga flyttar ut produktionen till Kina till exempel, som Volvo gjorde med Geely då. Ja, man hade ett bolag som hette Geely som man sa var kines som köpte Volvo, så flyttade man tillverkningen till Kina då istället för att så att säga tjäna pengar och göra världsmarknadsproduktionen från Kina då. Alltså, jättesofistikerat liksom. Nej, inte så kanske. Och men Janet Yellen, hon är i alla fall, det är ju en Joe Bidens finansminister, hon tycker att vi sätter väl lite skatt på de här då som gör sådär. Som sagt, man får vara försiktig med vad man önskar sig i alla globalistkramande kretsar. Det är alldeles klart nu och det här stacklet biter ordentligt, det är alldeles säkert. Och har man börjat i den ändan och får dåligt med pengar, då kommer man höja skatten helt enkelt. Det känner de ju själva till. Så. Och då kommer de inte undan med sina skatteparadis. Det är ju lite ja, annorlunda mot tidigare helt enkelt. Och som sagt, National Guard kvar i Washington. Det är innan det här ens har passerat senaten som det ska göra idag. Då. Och ja, vad fan ska man säga om den saken? Det är ju anmärkningsvärt helt enkelt. Men det är i alla fall
viktigt att vi tar bort Dumbo, Aristocats och Peter Pan. Det är faktiskt viktigt att göra det. De är väldigt klassiska, rasistiska filmer. Och i det här läget, i den geopolitiska utvecklingen, när det står i Expressen, så ska man kanske tänka på att det här handlar nog mycket om självbildsrevision. Vad som utgör en fråga eller inte utgör en fråga att upprätthålla sig vid. Det är väl ungefär en signal där. Det fanns en skådespelerska som hette Gunnel Lindblom. Hon var faktiskt en sån som inte tyckte att det här med feminism och MeToo och sådär var någon höjdare. Och hon skriver så här: egentligen tror jag inte det fanns eller finns någon särskilt kvinnlig blick bakom en kamera. Det handlar helt om val. Vilka historier man väljer att berätta. Mm. Så kan det vara. Så kan det vara. Så visst, det har funnits människor i det här landet som inte har varit helt tappade också. En däremot som är helt tappad, det är ju då så att säga vår kära Jens Saki, presstalesman för Vita huset då. Och här under Liz Broslin numera, vi som minns henne från Obama-administrationens dagar, ja, fattar väl ungefär efter en tiondels sekund eller en tusendels sekund kanske att hur i helvete alltså. Det kommer alla fatta vad det är för någonting alltså. Det är inga problem. Det är så osmaklig är bara förnamnet helt enkelt. En själsligt, ja vad ska vi säga, outvecklad får vi säga då, så ska inte svänga ut oss där. Ja, det är väl ganska uppenbart att de här siffrorna, de gör allt i princip för att alla ska se att siffrorna på de här sidorna då som hon uppträdde på då när hon har presskonferenser och så, att de är manipulerade, det är ju helt klart. Och att man inte skulle hållhaka på Jens Saker, det kan ni bara glömma liksom. Det är ju nästan den första man tror de skulle hållhaka på hela världen alltså. Och ja, det är uppenbart att Tyskland köper in antikroppscocktailen som Donald Trump använde, vilket är då ett inte obetydligt dråpslag mot vaccinindustrin. Så den är ju något, den här kommer vara borta som problem ur samhällsbilden inom ganska kort tid, helt säkert. Och nu säger alltså Council of Foreign Relations och Atlantic Council att det är rätt, eller var rätt, av Donald Trump att pressa Kina om handel. Och de uppmanar Joe Biden då till att göra samma sak i samråd med allierade naturligtvis. Men nu är ju faktiskt Joe Biden president här va? Så nu gör ju han som han vill. Det är ju de rätt på det klara med att det här kommer bli intressant helt enkelt. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig, särskilt när det handlar om någonting man inte känner till vad det egentligen är för något. Ja, det kan man ju säga. Det är ju så. Och å andra sidan kan man ju tycka då att det borde ju finnas rätt mycket som de har att säga är det här. Hur som helst, det här med valet då, återigen case då det, och 30 stycken fortfarande aktiva. Och vi får väl se om de tar sitt förnuft i fånga och gör någonting vettigt av det. Men ja, det är där det är nu helt enkelt. Och ja, det blir jättespeciellt helt enkelt. När den amerikanska ambassaden i Moskva gör som de gör, sitter och delar ut väganvisningar och sånt i massa ryska städer och talar om vad det ska vara demonstrationer och sådär och bidrar till uppviglingen i största allmänhet. Då, ja, det måste då de amerikanska diplomaterna förklara sig helt enkelt. Vad är det här för någonting? Så kan man ju inte göra helt enkelt. Och när Navalny dessutom med ja, full visshet kan vi nog nästan säga är en Joe Biden med stackel på. Fine. Och att Sverige skulle vara inblandad med sin analys av Novichok, det får vi väl nästan. Och dessutom Carl Bildts samröre med Navalny. Och så vidare och så vidare. Och Moskvas
jättestora ordrar hos Ericsson alldeles innan det här spektaklet tog vid. Men det är inte koordinerat på minsta vis alltså. Nej. Ja, det är vad det är. Koordinerat eller inte. Det får ju en var bedöma själv. Det är en bild i DI på Jakob Wallenberg som sitter och en artikel som beskriver hur man sitter och skickar mejl till Thomas Enroth och det här. Och ja, undrar varför Thomas Enroth inte vill vara vän med mig på Facebook längre. Jag vet, är på förra profilerna kanske inte, kanske var det till slut, jag vet inte. Det ska jag inte säga, jag vet inte, jag har faktiskt inte tittat. Så det, jag ska inte säga det, men jag tycker inte, jag tror inte Thomas Enroth är så moraliskt högrest. En så framstående person, helt enkelt. Han har lite för mycket med, så att säga, drag av att misstänkas, eller kunna misstänkas för att sympatisera då med, men visst, man ska vara snäll och så vidare. Men ja, nej, men han ger ju besked om att regeringen kommer att leverera. Alltså det här är, får ni läsa när jag lagt upp den där på min Facebook-sida. Det är så att säga färdigsnackat i den här delen nu. Nu ska det här bara, så att säga, nu är det staketgata raka vägen framåt. Det är bara som det är, det går mot mål och det här kommer att bli jättedåligt för svenskt vidkommande. Och vi kan väl säga så här, vi tog upp det vi tog upp idag, det har vi samma sak som vi har tagit upp tidigare och så många gånger nu. Och det här är precis vad faktiskt den här Lynn Wood säger. Lustigt nog säger han så idag. Men som sagt, det går inte att uttrycka sig i termer av att han vet, för han kan inte veta vad den här militären gör och såna här grejer, för han har liksom ingen säkerhetsklassificering för att veta det. Det går inte. Han kan bara tro. Och då får faktiskt det här uttryckas i termer av tro på Gud. Tro att Gud har ett syfte med det här. Tro att det finns en högre kraft, en högre makt som styr det här. Han vet att det finns en högre mänsklig makt, men det kan han inte tala om. För alltså i den klassificeringsprocessen så hade hans den ansökan som hade gjorts om honom och hur den skulle behandlas i domstolen, den hade läckt. Så det får bli Gud som är förklaringen till det här. Det går inte annars. Annars kommer det här kunna rullas upp baklänges åt andra hållet istället. Och det gäller att tänka på. Det här är alltså världens främste defamationsadvokat, alltså förtalsadvokat. Han är rätt så noga med var han sätter punkterna och kommatecknen. Kommatering är inte hans sämsta gren, om vi säger det så. Han ägnar sig inte åt syftningsfel i någon yrkesmässig utövning, kan vi väl säga då. Så. Och ja, han uttrycker väl ganska precis vad vi har sagt hela tiden är fallet då i de här sammanhangen. Och det kunde ju aldrig bli så mycket annat. Sen är inte jag så där säker på vad han fattar om telekominfrastruktur och den delen, men det gör han för sig heller inga. Han verkar inte ha några pretensioner i den delen, så det, ja, han verkar ju faktiskt rätt bra, det får vi nog säga. Här i Sverige har vi en del annat att säga. Industribolagets udda knep för att få fler att ta vaccinet. Det här är bra så. Det här är något aluminiumföretag i Haninge. I Haninge ligger Coca-Cola. Coca-Cola tar dricksvattnet ur en rullstensål till en vattentäkt som ligger i Hanveden. Den heter det, den här rullstensåsen. Ja, där ligger aluminiumbolaget också. Som sagt, det är vad det är. Och det kanske man ska tänka mer på. Det är väl inte så där mycket. Och ja, det är som konspirationismens härförare som är misstänksam hela tiden då, så konspirationernas grand old man. Och då kan jag inte tänka mig då att Sunset har använts i Sverige för att avlyssna rättsväsendets företrädare
överhuvudtaget. Kan jag inte tänka mig det. Jag kan inte tänka mig att man har ägnat sig åt att styra rättegångar som man har gjort i USA med hjälp av det här systemet. För det finns ju trots allt inom en telekominfrastruktur. Men som tur är så är ju vi ett neutralt land där vi inte har... Ja, där har vi en offentlig telekominfrastruktur. Och så vidare. Om ni undrar varför Robert O'Brien är tveksam till det svenska rättssystemet, så är det ju inte bara att vi har folksuveränitetsprincip med banker i, enskilda banker i kontroll av det allmänna betalningsmedel som styr ekonomin. Och när all offentlig makt utgår, alltså all offentlig makt är den som inte har med ekonomi att göra. Då så, då vet vi. Det blir mycket makt det då. Men all annan makt som berörs av en enda krona någonstans, den är i alla fall inte styrd av det offentliga, så är det bara med det. Och lustigt nog så läcker det då precis innan att man har faktiskt lyssnat på de här lagstiftarna på något mystiskt sätt tidigare i de här sammanhangen då, och framförallt innan den här incidenten då den 6 januari. Och det kan man ju tycka är lite sådär. Och så kommer den här, det fanns en Sunrise också då som lyssnar på en annan liten gruppering där, och det innebär ju att de företrädesvis handlar det här naturligtvis om att avlyssna de intranät de har, alltså de har ju separata nät som ska hållas skilda från det övriga sådär, men det här är ju då sådana programfunktioner som gör att de är öppna för de som har tillgång till dem helt enkelt. Och, men så skulle det aldrig gå till här i Sverige helt enkelt. Stockholms byråkrati, det är ju faktiskt en bra grej, och det är i sig inte någonting som bara, ja, det är liksom korruption på korruptionen helt enkelt. Och ja, det är, går till sig nog nere i Mellanöstern lite grann, och det är lite teater, och den djupa staten i Iran är på väg att exponeras, och en beväpnad grupp som kallar sig de rättfärdiga, rättfärdiga lovande brigaderna, och så kommer ett arabiskt namn som jag skiter i att försöka uttala helt enkelt, har tagit ansvar för den senaste attacken mot den saudiska huvudstaden Riyadh. Och i ett uttalande släpptes den 23 januari sa gruppen att de hade attackerat Riyadh med ett antal kamikaze-drönare, jag vet inte. Ja, det kan man säga så här, det är i alla fall en uppmaning till att säga så här, men det är nog kamikaze-drönare här. Men vad är då en vanlig LV-robot? Är det någon annan grej? Eller är det en annan missil? Är det något? Ja, men vadå? Ja, ni hajar. Enligt gruppen riktar sig attacken till flera positioner i den saudiska huvudstaden, inklusive Al-Yamamah Palace, den officiella bostaden och kontoret för Saudiarabiens kung och säte för den kungliga domstolen. Man kan säga så här, Al-Yamamah, det är något annat också, det är en fond som bildades 1985 av då den saudiarabiska prinsen Bandar bin Sultan, som var en av arkitekterna bakom 9-11, han som inte fick åtalas och namnet inte finns klargöras, och han var alltså vän med familjen Bush. Han gjorde den här, startade den här Al-Yamamah-fonden tillsammans med Margaret Thatcher som en del i så här, Oil for Arms-avtalet. Och det innebar då i princip att västvärlden sålde vapen och ja, Riyadh eller då Saudiarabien, alltså de sålde olja då, och för en dollar fatet då. Och den där fonden blev då av någon outgrundlig anledning ganska stor ganska snabbt då. Sådär. Ja, och den har ju sedan använts då till finansiering av olika verksamheter då, som till exempel Al-Qaida eller Muslimska brödraskapet eller och så vidare. Och den här har man naturligtvis fått hålla koll på ordentligt under hela tiden då, för ja, minst under den tid som man har bestämt sig för att sänka den djupa staten har man tvungen att hålla koll på Al-Yamamah-fonden, det är helt säkert. Och ja, jag vet inte hur många gånger jag har skrivit om Al-Yamamah-fonden, massor, men ja, det är aldrig för sent att börja läsa gamla draper. Och ja, nu kommer det fram, nu kryper det fram, fan också, Facebook-loggan och så ett BI efteråt. Ja,
If Facebook is private, why are they feeding users private messages directly to the FBI? Ja, vad ska man säga i det här sammanhanget? Man kan säga så här att han, Donald Trump, han fattade nog att han måste ha kontroll på opinionsbildningen för att kunna gå vidare. Och här under livsporslin ordnade väl det här då, och eftersom det här, ja, redan till den 6 januari så började de att delge de här grejerna. Men de hade ingen koll på någonting innan, eller? Det här är inte en signal om att vi har faktiskt kontroll på Facebook. Det här är en starkare signal än att Donald Trump har Facebook men inte använder det, alltså. Helt säkert. Och ja, hur var det då med CFR då, Council of Foreign Relations och Atlantic Council då, och deras inställning till underlivsporslins förehavande när de kom på att de borde vara försiktiga med att önska sig honom som president när Janet Yellen håller på som hon gör och så vidare och så vidare. Det är, de har nu fattat att de har liksom en loose cannon, helt enkelt, som dessutom har stackel på sig, som biter ordentligt, och de har ingenting. Det är läget just nu. Och det blir ju naturligtvis inte mindre uppenbart vad det här är för någonting när ryska lagstiftare säger så här att foreign states are clearly behind Pro-Navalny rallies. Det är väl lite synd kanske för djupa staten. Och den är väl inte så mycket att be för egentligen. Det är ju liksom, Sverige och Ryssland är ju en gammal fin historia. Vi, ja, russofobin i Sverige, jag vet inte om jag ska ge mig in på och beskriva att en sån finns. Möjligen kan ni ju känna till det innan. Vad vet jag? Och ja, det är stackel på helt enkelt. Nu är det fan mig. Och svenska medier kommer ju naturligtvis, det blir ju sånt stil med att Putins palats och shit, det är helt bottenlöst jävla dumt. Och det här, men det som är lite intressant är att varken Husse eller Liljöke nu längre har något inflytande över CFR och Atlantic Council. De har fullt upp med att rädda sina egna jävla arslen. Och CFR och Atlantic Council, de har ju aldrig haft, de har ju bara lytt Liljöke och Husse hela tiden. Det är därför de är stående medlemmar i de här grejerna. Ja, därför de byts aldrig ut. Det är de andra som byts ut, inte de. De byts inte ut. Och ja, de vill ju ha lite lön, de andra stackarna. Men nu är det slut med det helt enkelt. Och ja, som vi märker, det händer lite. Lite småskit här och var. Och ja, med det så tror jag vi nöjer oss för den här måndagen då. Och sen så håller vi väl an ett dygn, förhoppningsvis då, om det inte, ja, kukar ur helt då. Men ja, i alla fall. Det är ju rätt mycket som händer på två dygn, som ni märker. Det blev ju rätt långt det här. Men i alla fall då, trevlig måndag i övrigt på er. Och som sagt, häng med så mycket ni kan. Tack för att ni stödjer oss på, eller genom att kolla på den här kanalen, Bira Vänner. Prenumerera på den. Tack för att ni stödjer oss med gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar. Och trots allt, det är bara så här. Tack för att ni finns och gör det ni gör, helt enkelt. Det är bara så. Och med det, en trevlig måndag.